Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Nu du Bernt, nu ska vi börja prata om någonting vi har varit med om i Dalhalla, två kvällar. Det ska vara det sista Kiss har gjort någonsin i Sverige. Jag vet att du är skeptisk, du tror inte att det är det sista, men jag tror att det var det sista efter jag såg de här två spelningarna. Hur ska man säga? Inte likvaka, för det kan man inte säga, för gubbarna sprätte ju rätt så mycket fortfarande. Men det kändes lite tröttare band än vad det var förra året, 2022, när vi var och tittade på dem i Göteborg. Då var det lite mer liv i dem, men lite tröttare, sånt här att man märkte att de behövde lite andrum och sånt här. Men att jag började lite negativt, det är för att vi ska alla förstå att det här är slutet och varför det är slutet. För folk har svårt att förstå det där. Att det här är män, två män över 70. 70 är en väldigt hög ålder. Så att det ska man acceptera, att den här häftiga showandet och turnerandet, för det är ju det de ska sluta med, turnerandet. Och vi kommer nog se dem i Las Vegas, som du säger det, när du säger att det inte tar slut, för då har du envisats om hur mycket som helst, eller hur Bernt? Ja, jag har ju det. Fick jag prata nu? Ja, du får prata. Åh, tack! Jag ville bara göra den där introduktionen om att jag fick en sån konstig uppfattning av folk här i Dalhallen när jag pratade med, att ingen vill förstå att de här gubbarna är över 70. Mm. Ja, men de rör på. Men Gene var trött. Mm. Ärligt talat, han var trött. Paul var glad, han hade energi. Men man ser på dem att det tar på krafterna. De spelade två kvällar på raken. Första kvällen var Gene piggare. Han fick en liten sinnesförvirring bara mitt under en låt, eller slutet av en låt där. Och då trodde jag faktiskt att nu fick han en blodpropp i hjärnan när han gick iväg som en zombie där. Men som tur så var det inte det. Så det var ju tur det. Paul var han höll igång, men det var inte samma kraft som det var på onsdagen mitt i regnet där. För då höll han igång publiken fruktansvärt bra. Och vi var med där. Och det var två otroligt bra spelningar. Enligt mig så var det toppbetyg på båda två. Wow. Det var en bra fortsättning från Göteborg. Topp. På alla. Och då räknar jag in ålder och alltihopa. Inte Tommy och Erik, de är ju ynglingar. De är ju små pojkar fortfarande. Så att de kan ju rocka röven fort. Det enda var väl att Tommy var lite loj, tyckte jag. Och Erik, ja, jag vet inte om han var tagen utav stundens allvar att alla hans svenska vänner var där för sista gången. Mm. Jag vet inte. Mm. Det var bara intrycket. Sen ska vi bara prata ner hela vägen här. Men vad var ditt intryck i det hela, Bernt? Jag blir ju lite tagen av vad du säger. För att det du säger är ju sant och riktigt. Men när det gäller Kiss så har vi det här förbaskade sminket. Så att vad du ser på scen, när du ser fyra farbröder med tung kabuki-smink, då tänker inte du, de här är ju över 70 plus, för det går inte att se. Det du kan se det på, det är att om du jämför med konserter som du har sett förut, och speciellt om vi går tillbaka till 70-talet, när det hoppades och skuttades som groder och man gjorde nästan saltomortaler på scen och sådär. Det är ju borta för länge sedan. Men det som har hänt i musikbranschen är ju att när jag var en liten gnu och kanske även när du var en liten pilt, då vart ju inte rockmusikerna så himla gamla. De var ju jättegamla när de var 30-35. Idag så har du ju en uppsjö, du har Mick Jagger, du har Russell Mayle i Sparks, du har två pojkar i Kiss. Du har Peter Criss och du har en uppsjö med andra musiker som trots deras höga ålder så fortsätter de. Och det fascinerar mig så himla mycket att de har orken fortfarande. Eller
som någon av mina musikervänner hade sagt. Och nu gäller det inte det här Kiss, utan det gäller musiker som kanske har det sämre. De har dåliga sjukförsäkringar och de har dåligt undanstoppade pengar till sin åldershöst. Så att de måste ut och knäga fortfarande. Men det gäller ju som sagt inte pojkarna Kiss, och det gäller inte svenska musiker på samma sätt som amerikanska. Det är lite en sån rund, litet rundsnack kring det här. Och det gör ju att man vill ju att ens idoler ska vara friska. Man vill ju att de ska fortsätta. Man vill se dem igen. Det är som gamla vänner. Man vill ju inte tro att ens gamla vän ska dö och gå bort. Utan man vill ju träffa dem igen nästa sommar. Nu har vi fått uppleva de här gubbarna väldigt, väldigt länge. Mm. Och det är ju alla... Ja, förutom Mark St. John och Eric Carr. Mm. Som gick bort tyvärr. Båda två lite för tidigt. Men samtidigt vet ju inte vi vad hade hänt med återförening. Ja, återförening hade nog blivit ändå. Mm. Men vad hade hänt sen? Hade Eric Carr kommit dit med sin sminkning? Mm. Eller vad hade hänt? Eller, ja, det är mycket om. Det är tankar och sånt där. Det är en hel podd det här. What if? Ja, det kan man ju diskutera. Men vi vet ju vad vi har sett nu. Det är ju slutet på ett turnerande band i Sverige. Det var deras sista turné någonsin, har de sagt, i Sverige nu. Och det kan man väl säga efter Pauls och Jeans slutord och hur de betedde sig på scen, att det kändes äkta, det var slut. För i Göteborg så sa de inte riktigt att det var slut. Nej. För det har jag kollat på videos och sånt här, och folk sa också det, att de sa aldrig det. Nej. Men här var känslan någonting helt annat, med att nu är det slut. Eller som Paul Stanley sa, jag tror det var regnkvällen, att Kiss kommer aldrig att dö. Kiss kommer alltid att finnas kvar. Kiss kommer alltid finnas. Men vi kommer inte träffas någon mer som... Nu sa han inte som ett turnerande band, men det var liksom innebörden i alla fall i det här. Och jag tyckte att det var ett snyggt avslut. Kanske brutalt, för det är verkligen in your face. Det är inget, ja, vi kanske syns nästa år. Inget sånt alls överhuvudtaget, utan bara raka puckar. Så här är det, kära fans. Gilla läget. Och då kommer ju frågan förstås. Vad ska vi göra nu? Men jag kan... Det finns hur mycket som helst att göra. Ja, okej. Jag kan ju bara säga så här. Beatles splittrade 69 eller 70, beroende på hur man räknar. Och är du säker på att den där frågan ställdes på andra soundchecken? För jag känner inte igen den frågan. Var den inte på första? Jag tror att det var nog på första. Ja, vi struntar i det. Vi tror att det var på soundcheck han ställde frågan. Det var en soundcheck, det är säkert en soundcheck. På alla fall. Jag var ju på andra och jag kommer inte ihåg att den frågan ställdes. Nej. Och då kanske det var den första som den här frågan ställdes på. För att på den andra så var det ju vår kamrat och gode vän Ronny Lundell. Som ställde frågan då, ja. Så ställde den tyngsta frågan som jag har hört överhuvudtaget. Och vad var det nu de sa? Vad var det han frågade? Han frågade om Popcorn, Coventry och Paul Sub. Vad de minns om honom. One more question. Yeah, hello, my name is Ronnie. I'm the editor in chief of the Destroyer magazine. Huh? You like it? Yeah, yes. Awesome. Great. Thank you. Thank you. I got a question that goes back to the very beginning. It's back to the Popcorn Pub and the Coventry. Do you remember Paul Sub? And can you tell us something about him, that he who gave you the chance to start your live career? He was managing the club that was called Popcorn, and then it got turned the week after we came in to Coventry. And he really was, he was just a talent booker at the club. A lot of people were trying to get rock and roll music into that area, Queens, because everyone was playing in New York and Manhattan. So he started bringing the bands.
out to Queens and really outside of booking Coventry, he didn't really do much. He was happy to have anybody play there. Yeah, I know. I met him 2 months ago and he said hi. Oh, good. Yeah, Say hi. He's 93 now. Oh, my gosh. He's 93 and you're 16. Men jag kan ju säga att svaret som Paul gav, det var väl... Ja, han var en utav bland alla andra. Han var ingen speciell, han bokade alla. Oh. Och det tyckte jag väl lite... Ja, han kanske, det kanske är sant att han var ingen speciell. Det var bara råkade bli att de spelade där. Och fick sitt första genombrott bland de första fansen som upptäckte dem då. Alla de här spelningarna som vart första inspelningen och de här grejerna och videoserna vi har sett där, att det kanske breaket, men de kanske inte har Paul Sabo att tacka det för heller. För jag vet inte om de vet hur mycket deras manager då, som Bill och Coyne, hur mycket han tjatade och hade sig där, det vet vi ju inte. Nej, de kanske inte har hört den biten överhuvudtaget hur det var. För dem är det, det var ett ställe. Och det kanske ramlar ner på lätten sen så senare i deras liv. När de börjar själva och titta tillbaka på alltihopa. Fast de har ju gjort det där, men de har aldrig riktigt hyllat den där fantastiska tiden. Mm. När de var ett band som ville någonting helt annat. Det är... Man hoppar väldigt fort förbi det där. Och vi istället också Kiss-fans som då tycker att den... Då är vi tillbaka på nostalgi, men... Och vi har ju varit med i flera resor, både med Ronnie Lundell och med Roger Nilsson. Så har vi fått vara med på den här resan igen. Vi har suttit där i vår fantasi och åkt igenom 73 och 72 och kanske till och med 71. Och resan började för mig hemma. Jag packade ihop allt som jag kände att det här behöver jag ha med mig. Vilket inte var så mycket. Nej, vi ska ju bara vara borta några dagar. Så det var ju inga större grejer. Och leva, sånt där. Sova och andas Kiss. Och våra Kiss Army-vänner. Men så att jag satte mig i bilen. Kommer du ihåg samtalet i bilen hela vägen? Som var huvudsamtalet i bilen. Det var ingenting om... Vi hade lite förhoppningar, men det fanns en punkt som var huvudsamtalet. Kommer du ihåg vilken punkt det var? Jag tror det, men eftersom du har det bättre så känns det som att... Ska jag säga det var? Det var vädret. Ja. Vädret vi satt och diskuterade. Ja, men det ser ju inte så farligt ut. Tills vi kom... Vad hette det där? Avesta, var det där det började? Ja. Vi åt en fin... Vad åt vi någonstans? Var det på... Burger King. Var det på Burger King vi åt? Okej, Burger King får en halloj där. Efter vi hade lämnat Burger King i Avesta med Dalahästen och allt. Då började det. Och sen höll det på. Jag höll på. Lite i omgångar, lite mer, lite. Och ända sen på konserten så vart det ju mycket. Mm. Det vet vi ju. Men det satt ju inte stopp för någonting, men det kändes ju väldigt blött när vi stod där i kön. Och det som jag kan tycka är väldigt fascinerande, och jag tror att jag har sagt det här förut, och jag gissar att våra lyssnare också redan har förstått det, nämligen att det känns på att varje gång som du och jag träffas, Marco, så oavsett om vi spelar in det eller inte, så är det en podd. Det är ett samtal. Många gånger värt att spara, men i efterhand så tänker man det att ja, det var väl lika bra att det var bara mellan oss. Ja, det, många gånger är det bra. Den här gången är det väldigt bra att det är vissa samtal som inte kommer upp överhuvudtaget. De ska inte komma fram i dagsljus, men vi kan nämna dem lite kort sen under vägen här. Ja, men tack. Vi kom ju till Dalhalla. Efter att ha lämnat alltihopa så packade vi oss väg mot Dalhalla. Och det gick ju rätt så smidigt alltihop, och parkeringen gick smidigt, det var inga problem. Men sen var det kön där.
för att komma in på området. Ja, och det bara regnade och vi stod där. Och så slutade det regna lite och så började det igen. Och vi hade ju en i gänget där som inte hade några regnkläder på sig alls. Han såg väldigt dränkt ut. Det var ju Nathalies... Vad hette han? Kommer du ihåg det? Var det David? Daniel. Någonting sånt där. Trevlig var han i alla fall. Ja, en ung herre i sina yngsta år, men det är ju... Ja, men trevlig var han ändå. Ja, absolut. Och vi stod där och vi höll på att dränkta. Och mitt i det hela så är det en panikslagen Magnus Fredriksson som har sin t-shirt där, kommer du ihåg där. Och han försökte ringa mig och det funkade ju ingenting där. Nej, det är ett sån här liten fascinerande, ett ilandsproblem förvisso. Men det är ju som så att så fort som du kommer utanför tättbebyggt område och vi pratar om 4G eller 5G, då blir det banne med ingen mottagning. Jag hörde att Telia funkade. Det gjorde det i alla fall. Alla som hade Telia ska ha funkat med, men det var lite si och så med det också sen märkte jag. Så att det var väldigt dåligt. Och jag vet att Magnus han skulle ha en t-shirt som jag hade med mig. Och det gick ju åt fanken och han skulle komma ut och han såg inte oss. Nej, men det var ju... Och till slut stängde jag av ljudet på telefonen. Han hade hållit på och ringt hur många samtal som... För man hörde ju ingenting. Ingenting. Nej, det var bara bananas alltihopa. Men vi kom ju in efter mycket om och men. Ja. Kommer du ihåg första upplevelsen att titta ner i gropen där? Första upplevelsen, i alla fall för mig, det var wowet. Alltså verkligen wow. Det var min första. Och sen så stoppade jag så mycket jag kunde ta huvudet igenom det staketet som finns. För att få den här ännu mer wow. Ja, och jag förstår alla som jag pratat med sen vi fick rätt på att Kiss skulle spela på Dalhalla. Ni kommer att bli wow. Ja, men du tänkte inte på när du var på väg ner att det var en jättefin nedförsback och det gick jättebra. Men på kvällen så skulle vi ta upp oss för den där uppförsbacken. Och då var det inte wow. Han heter en pitcher brukar säga fy fan, som man säger. För det kändes överallt första kvällen i alla fall. Och det gick så långsamt, den där kön upp. Och herregud, ner gick det jättefort. Alla var så entusiastiska och alldeles till sig. Och vi kom ner där och det var fullt med folk som hade sett soundchecken då. Och sen var det mycket andra fans som hade kommit ner. Så det var ett jävla drag. Och redan då så var det ju en lång kö vid merchandise-försäljningen där. Redan då, jag tror att det var lång kö hela tiden. Jag har aldrig sett någon liten kö. Andra dagen när det var andra, då var jag på soundcheck. Då var det ingen kö alls. Då var det tomt där. Det var det. Då var jag inte där. Nej, det var ju så få då. Så att då var det ingen kö. Men jag brukar köpa turné-t-shirt. För jag tycker det är skönt med fint minne. Men inte för 600 spänn. Nej. Jag ångrar sist när jag gjorde det i New York. Jag tyckte jag var knäpp i huvudet. Köpa en jävla t-shirt för 600 spänn. Mm. Okej, det står Madison Square Garden på dem. Det är snyggt och det var event. Men nej. Jag har varit snål och då tänkte jag får en öl istället för det eller någonting annat. Du får många öl för 600 spänn. Men tyvärr så kom jag ju fram till att jag kommer inte dricka många öl för det var inte min smak av öl överhuvudtaget. Mm. Och den var lite väl dyr. Och så fick du bara dricka två enheter. Säg som det är nu, Marco. Man fick inte dricka. Man fick bara köpa två enheter. Ja. Men sen fick du dricka hur mycket du ville. Det kan jag ju säga att andra kvällen förstod jag att vissa hade fått all... Det kommer vi diskutera mer också om det här. Vad har man för nytta av en konsert när man har druckit för många enheter? Då har vi ätit och kände oss nöjda i alla fall med det lilla vi hade fått i magen. Och då upptäckte ju att det fanns ett stort tält där. Och där inne regnar inte. Jag tänkte först, men där inne regnar inte. Och där kan man hitta hur mycket folk som helst. Och det gjorde vi ju. Det var ju hur mycket folk. Och folk man kände igen. Och folk som
tackade oss för podden och, och allt möjligt och gamla vänner man träffar på. Det var mycket kramkalas och lite tårar hos vissa, glädje hos andra. Och det var mycket trevligt och en av de roliga sakerna var ju att, jag vet inte, träffade du på Nico? Nej, han kom till ett bord, eller vänta, jag kom till ett bord där han hade varit och sen hade han flyttat på sig. Jag var ju aldrig med under Nico-tiden, tror jag, därför att han började efter jag hade slutat och han slutade innan jag kom ut ur. Jaha, så du träffade inte Nico överhuvudtaget då? Då? Nej, och det, alltså, grejen var ju att det var så in i bängen många människor, både som jag kände, många kände mig och jag kände inte dem. Nej, och sen har ju du tendens att bli lite så här förvirrad när det är mycket folk, har jag börjat märka. Nej. Jo då, du ser lite förvirrad ut, ungefär som man har släppt det. Du, en ko på grönbet och han förstår inte, vad gör alla andra här samtidigt här nu? Varför är de här? Ja. Du är väldigt förvirrad på många sätt och du ser lite förvirrad ut här ibland innan du ramlar ner och, eller du tar till det upp. Var du är någonstans. Och då blir du lugn och fin. Ja, ja. Men jag kommer ihåg att det var en kvinna från Finland som dök upp. Och hon hälsade på alla runt bordet. Och sen tittade hon fundersamt på mig. Och jag ser att hon letar sitt hjärnarkiv. Och så tänker jag att precis så där känner jag mig. Så där, jag har ingen aning om vem den andra personen är. Och då berättade jag att hon hade försett mig med videofilmer från Helsingfors förra året. Och då så såg jag hur danken eller poletten trillade ner i huvudet och så fick jag också ett kram. Så. Ja, det var Ella du pratar om. Ella och hennes väninna. Barndomsvän som det var. Ja, och hon fick det var väl den första jättehårda kramen jag fick. Det var ute Ella där som kom. Den var jättehård och hon höll om mig länge. Mm. Och sånt där. Tack Ella, jättefint. Mm. Alltid trevligt att träffa henne. Ja, fast hon kan vara lite vild ibland och sånt där. Men det är trevligt. Det kommer vildare personer som jag har träffat på under konserten också. Åh, så herregud, det kommer mer sen. Men då var det så roligt att Nico kom ju där och han såg mig. Han är ju som en liten Super Mario. Han går omkring där och studsar och har sig på sina block och det här. Och han kom ju direkt med sin jättestora leende och kram. Och han, det unika med det här var att det här första kvällen i Dalhalla var hans 200:e spelning. Japp. Oj! Och jag tror nog att han är första italienaren som tog 200 spelningar. Och det är sen så att lägga till kuriosa där till på det hela. Så kvällen efter, på torsdagen, då var det första svensken som såg sin 200:e spelning. Och de som har följt med oss på podden vet ju att det var Niklas som tog den. Och då kan man säga skillnaden mellan de här två personerna på det sättet är att vår lilla Super Mario, han firade ordentligt att det var hans 200:e spelning. Han gick ju omkring med ballonger som det stod 200. Ooh. Han tog kort med kiss där det stod 200 på ballongerna. Och bara ett stort leende hela tiden på mannen. Kul. Och så tar vi Niklas där. När vi påpekade här utanför soundcheck andra dagen. Ja. Så sa vi så här att nu måste vi fira Niklas. Det är din 200. Nej, nej, nej. Jag är inte sån. Nähä. Och jag har varit bara så här, nej men Niklas, herregud, du måste ju fira. Och lite då. Hurra, hurra. Så vart det men, så. Men det kanske är som så, när man, vissa fanclubspresidenter, eller gamla fanclubspresidenter för den sakens skull, de kanske är lite så där att, nej, jag vill inte göra någon väsen av mig, absolut. Nej, Niklas är inte den som skryter om det. Frågar du honom så berättar han, men han har inte behov av att skryta. Mm. Sen kan man ju säga att det finns andra som har behov utav det utan att vi lämnar några namn. Men där kan det ju vara. Ja. Och då behöver man inte vara presidenten en gång för det. Nej. För kan vi göra så här? Kan vi beröra personen Nico? Jag tror att det är som så här, de som har varit med länge vet vem det är. Men det finns nog en och annan som undrar, vad är det för italienare vi pratar om egentligen? Ja, nu vet jag inte, jag kan inte hans historia riktigt jättebra, men han hade ju den här tidningen Kiss, vad heter den? Strike? Strike, ja. Ja, Strike, ja.
Och det var ju, den var ju så internationell att den till och med såldes på Presscenter ett tag. I slutet av sin karriär, den tidningen. Du kunde hitta, säger det så. Ja, du kunde hitta den på Presscenter i Sverige. I Pressbyrån. På vissa Pressbyrån så fanns det Strike Magazine. Och det är rätt så stort att han fick en sån spridning på den. Aha. Det var ju alla nyheter som fanns. Och jag för mig att tidningen började någon gång 90, ja, någon gång efter 88-90, om jag kommer ihåg rätt. Det är då man började se den tidningen. Han började följa bandet. Han fick hjälp utav Paul på olika sätt också. När han hade kommit till New York. De tyckte synd om honom. Och han har gjort ett jättestort jobb. Och allt det här. Och han berättade ju att han ska ju komma ut med en häftig grej. Han ska hålla på med en bok. Och jag frågar hur mycket bilder är det nu? Vad är det ska bli? Och jag har inte så mycket att säga, säger mannen som jag har hållit på med så mycket. Han har inte så mycket att säga. Men det skulle vara över 1000 bilder. Och jag sa till honom, lycka till med arbete. Jag pratar inte om, jag har skannat. Fy fan. Vad jag älskar digitalt, sa han till mig då. För att skannar du bilder så är det ett jävla jobb. För det är mycket dammplockande och skit och sånt här man måste hålla på med. Som tur så hjälper programmen till med en del. Men gör det för mycket så blir bilderna tråkiga. De blir så platta på det sättet då. Och får ingen skärpa. Så man måste arbeta lite smidigt. Så det, men 1000 bilder i en bok på ungefär, vad sa han, mellan 400-500 sidor. Och det har jag sagt till honom att han får gärna höjta till oss när den är dags. För, så ska vi göra reklam för den på vår grupp där. För den vill jag att folk ska köpa. Och det kommer finnas hur mycket läckra bilder från hela det perioden han har plåtat Kiss. Och jag har för mig att han började 88 om jag har rätt. Eller kan det vara så tidigt som Asylum-turnén? Jag har för mig att någonstans i bakhuvudet så säger 88. Jag som ändå inte har koll, men samtidigt det är ju som så här att även en blind höna och så vidare hittar ett korn ibland. Jag vill minnas att Strike var den första fanclubstidningen för Kiss som på riktigt hade färg. Den hade färg och den hade posters, häftiga bilder, vissa nummer är otroligt häftiga och så jag har några utav hans första nummer när det var mycket gammalt Kiss. Och de är riktigt häftiga. De ska man leta rätt på. Och sen de här nyare numren, då var det så mycket nytt Kiss. Och det här med Psycho Circus. Och jag sa för mig att det var under Psycho Circus-perioden som du kunde hitta den på Presscenter. Jag har för mig det. Men det kan eller om det var farväl-turnén när den kom. Någon gång där. Och sen försvann den tidningen helt och hållet för att han hade väl tänkt att Kiss skulle sluta på farväl-turnén där. Men det vart ju inte så och det vet vi ju alla slutresultatet att det kom ju 23 år senare kom farvälet istället. Och så det var lång farväl-turné som man kan vissa har påpekat. Att, men vad jag fick i kuriosa information utav Ronny Lundell så sa han att ja, men Elton John är värst. Han har ju haft farväl-turné var det sedan 77 tror jag att det var. Någonting sånt där. Han hade sin första, eller var det 73? 73 eller 77? Någon gång på 70-talet hade Elton John sin första farväl-turné. Och han är ju ute också på sin sista farväl-turné nu. Och gjort sina sista gig i Europa på det sättet i alla fall då. För det här kommer jag väldigt väl ihåg innan coviden. Då skulle Elton John spela bara på Skandinavium, ingen annanstans. Nej. Och då var det någon slags, man skulle gå med i en klubb och man fick vara med på någon kölista. Jag kommer aldrig fram i den. Är det Taylor Swift som har ärvt den där systemet nu? Jag har hört om hennes... Natta förklarade ju det i bilen till oss, det där systemet. Det var, och Roger också, fy fan vilket system. Man ska bli medlem och sen kanske du får köpa biljett. Sen slutade ju alltsammans med att på konsertkvällen på Friends Arena, för han kom ju dit 2 kvällar på raken, så fanns det biljetter att köpa med citat skymd sikt. Men om du skulle ha en biljett och du ville se bra, då fick du allt på
punga upp med 2000 spänn. Och nu kanske jag inte ska säga någonting eftersom jag har köpt 2 Kiss-biljetter för 1500 spänn per kväll. Men jag kände att... ja, jag kände liksom bara... nej. Du var lite sugen, men du ångrade dig. Vad finns det mer som är gemensamt mellan Elton John och Gene Simmons? Finns det någon gemensam punkt där? Gene Simmons har dragit Elton John i tungan. Ja, men det finns en grej som de har gemensamt idag. Gene åker bil bakom scen. Och sen åker Elton John med sin piano på scen, fick jag höra. Ah. Så de båda tycker om att åka omkring lite så här. Tänk om man hade åkt av scenen med pianot, det hade varit efter vilken show. Men då hade folk trott att det ingick i showen förstås, då, för att Elton John var ju galen en gång i tiden. Fast jag kan ju säga så här, att jag har sett Elton John en gång, det är 1982. Och jag har varit förtjust i Elton John, framförallt innan den konserten, jättemycket. Alla plattor. Och det här var ju på den tiden, precis som i Kiss, att du kunde vika ut ett album. Det var mycket sånt. Och de prånglade ut 2 plattor per år och allt vad det nu var. Men då var han på att... han var arg. Det var någonting som han var arg på. Han var så fruktansvärt arg. Så att det slutade med någonstans mitt i konserten, så tar han sin pianostol och bara skickar in den i bakom scen. Och så är det tyst. Så händer ingenting på en stund. Och jag tänker att så där får man väl inte göra. Får man det, Marco? Får man kasta sin pianostol? Jo, man får vara arg. Men nu återgår vi till tältet igen här. Ja. Jag gick ju runt där, och det gjorde väl du också. Mm. Vi gick runt där och tittade och hälsade på folk. Och jag filmade lite och la upp så här mingelvideos där folk vinkar och har och sånt där. Det var lite roligt att se. Folk var så himla positiv, fast det var skitväder. Mm. Och det var skitväder. Rent av sagt så var det skitväder. Men sen började vi ju samla våra krafter och vi skulle gå och se förbandet. Och vi gick ner. Och det kan man ju säga, alla som var där, så tror jag inte att det är någon som kan säga att det var... man såg dåligt. Hade du sitt plats högt upp så såg du bra ändå. Jämfört med Friends Arena, där du kan hamna längst bort och du ser fan ingenting. Nej. Du ser någon myra som står och hoppar på scen ungefär. Så det är så stora gubbarna är där bort när man hamnar långt bort på Friends då. Jag tror att om man ska jämföra så är det Lilla Cirkus. Jag tror att den heter Skandiahallen eller något sånt. Som är den arena som är mest lik, fast den är mycket mindre. Där får du in kanske en 1500 pers, men du har en enorm skidbacke som gör att du ser bra vart du än är. Ja, för den här var väldigt brant och det kändes som några sa, att det kändes att den vart brantare ju högre du kom upp. Den började lite fint och sen vart det... för det kändes i ben, eller så är det våra pensionärsben som var lite sega. Ja. men innan vi börjar med konserten, tänkte jag nu, Bernt, och banden här, så pratar vi lite om den här soundchecken som var den 12:e. Varken du eller jag var där. Men, andra finns det någonting, där. Finns det någonting att säga? För låtarna var ju inte jätteroliga. Det är Christine 16. Dan Hell, Chuck Me,
Där vågar Tommy Tejer sjunga helt plötsligt. Varför sjunger han inte på konserten? Det förstår inte jag riktigt. Varför har de stoppat den här? Är det för att inte det ska... Ja, men ni märker inte av att han sjunger Ace gamla slagdänga då, eller vadå? Jag förstår. Got to Choose. Det är en bra låt. Den här Going Blind, den är så jäkla seg. Så det är en fin låt, men jag vet det fan om jag hade velat låt. Hatta den här, ja, Christine 60, ja, jag vet. Det var ingenting som jag grät över att jag missade huvudet. Ronny var där och han tyckte det var bra. Det ställdes ju frågor. Magnus Fredriksson var en av de lyckliga. Och då kom han med den här jättestora frågan om Gene skulle bli bilförsäljare. Okej. Okay. Ja, bara för att han kör med den här gula bilen där. Så att jag har inte kollat upp den här frågan riktigt. Men han skulle inte bli det när han blir pensionär. Han skulle inte bli bilförsäljare. För vad jag vet så är han rätt så... Han har ju själv sagt att han inte är bra på att köra bil heller. Men han kör ju den där gula rätt så bra ändå. Fast han ser lite fundersam ut ibland, tycker jag. Han åker omkring med den där. Ja, jag tänker ju lite grann som så här. För att det finns ju någonting som heter permobiler som är ja, men typ motsvarande. Och det är en svensk uppfinning som har funnits hur länge som helst. Och det hade ju... Jag menar, det är en kombo mellan det som han kör, den här gula, och en golfbil. Ja, det här är väl mer så här som ska dra lite mindre vagnar och sånt här, misstänker jag. För att kunna på vissa ställen när det är lite längre att transportera så ska han dra. För den verkar ha lite mer power i sig. Men den är kanske till för att transportera Gene. Så att han slipper gå de här långa vägarna. Nu behövde han ju inte ha den i Dalhalla. Men enligt ryktet så ska han ha kört lite där bakom. Okej. Okay. Ja, det var någon som sa att han har kört där lite. Men jag vet inte. Risken är ju att han hamnar i vattnet som finns där bakom i sådana fall. Och då blir det en blöt Gene. Så att det är inget bra. Men så första meet and greet, eller den här VIP och meet and greeten har vi ingenting att säga riktigt. Jag vet bara att är det någonting unikt? Ja, det var att vår Kiss Army Sweden-ordförande tog bild med sina döttrar. Mm-hmm. Det var den kvällen. Ja, och sen var det Magnus var väl också på bild, Magnus Fredriksson. Plus några till som jag kände. Jo, Malin Gramer var på bild också. Det vet inte du vem det är. Ja, nej. För det är hennes man skrev låta tillsammans med Avicii. Okej. Ja, jag är vän med Malin Gramer på grund av att hon var tillsammans med min kusin en gång i tiden. De har ett barn ihop, en son. Så att det är därför jag kände... Jag såg henne på bild och sa, vad fan... Vad gör hon här? Hon var där i Dalhalla i alla fall. Ja. Första kvällen då på onsdag. Och sen den häftigaste grejen som jag tyckte ut alla bilder, det var väl Johnny Fredriksson. Som är backstage tillsammans med sina två barn. Och den kvällen och sin fru, eller de är inte gifta men sambo. Och de står där och de är jättefina allihopa. Och Kiss är så himla glada. Och det är Erik Carr, han är så jätteglad. Han älskar ju barn. Så han hade ju träffat dem och pratat med dem. Och gett dem lite trumpinnar och grejer och sånt här. Och vad jag har hört så var det ju lite så här avundsjuka från vuxna människor. Som tyckte att det var jobbigt att barn fick såna där pinnar. Ätpinnar, alltså trumpinnar. Låt mig få backa tillbaka. Ganska nyligen så gjordes det en vlogg på engelska. Och det här ämnet dök upp där. Och då pratar vi om det här med att... Och det är en sak som jag tycker väldigt mycket om. Och det är att man ser barnen. Eller Kiss ser barnen. Yep. Barn är ingenting som är i vägen, barn är ingenting som man ska gå före i någon kö eller någonting sånt, utan barnen är superviktiga. Sen kan man ju tänka sig lite elakt att det är en investerare för framtiden, men det är ju en annan historia. Ja, men jag tycker att barn, vad stör det om de får trumpinnar? Vad ska du med de här trumpinnarna till? Ja, visst, du samlar på det, men då kommer barnen har ingen nytta utav det, men det vet du inte. Det där kan ju vara ett jättestarkt minne. Ja, jag fick det här utav honom. Där man kan förstå sen när man blir äldre. Jag fick en berättelse. Jag satt med
nu är det lite topp i verkligheten, men jag satt med en fantastisk familj dag två på sitt plats och fick då en otroligt hjärtevärmande historia om sonen i den familjen och hur Erik Singer såg till att just den här killen, här får du ett sätt med trumpinnar med omslag och autografer i hela köret. Det är inte en pinne och den är trotsig. Det tänkte jag berätta om den andra soundchecken, men nu har ju du sagt det, för jag träffar ju på dem i kön där. Men, men vi återkommer till det, Bert. Ja, ja. Så var inte så ivrig här. Nu, håll dig till dagarna här. Jag blir så glad. Jag som tänkt att nu har det gått ett antal dagar, nu har du hunnit lugna ner dig, men du är ju uppskruvad mer än någonsin här. Jag fick ju prata om en del saker igår. Och det är igår, då var du på Kiss FAQ, men nu är du här. Då har vi ett vanligt, lugnt, fint samtal. Men vi lämnar första samtalet, för jag har inget, jag var ju inte där, du var inte där, och jag har sett lite videos och jag har hört, jag kan ju säga, Ronny var ju där och han sa ju att det var jättebra. Mm. Och så sa jag till Ronny det här var ju precis en vilken soundcheck som helst ute i Europa, det var ju ingenting speciellt. Nej. Var det bara för att du var där som du tyckte att det var bra? Ah. Och då vart Ronny så här, kanske då. Ja, för det är ju en annan sak. Är man där så är det en annan sak. Är man inte där så tycker man, vad fan, det där är ju bara en dag på jobbet för dem. Vi såg ju förband. De fick inte många låtar. Nej, men gud, så fantastiskt bra. Jag tyckte synd om dem första dagen. Deras största fans var ju inte där. Han som höll igång andra dagen, då höll han ju igång hela bandet. Och så fick jag höra efteråt att bandet var mycket, mycket bättre andra dagen. Stämde det? Ja, det var mer skjuts på dem skulle jag vilja säga. För då var jag på ett helt annat ställe och vart förförd och var totalt blackoutad i huvudet i 3 sekunder. Men det återkommer vi till. Oh, okej. Okay. Ja. Ja. Men jag visste ju vilka det var innan och jag tycker de är rätt så bra. Det är så här radiorock som du sa förut, gör ni liknande poppigt och enkelt och man kan ta till sig. Påminner väl en del om Nestor, men lite gladare tycker jag, så här, lite gladare. Mm. Mm. Inte ta någonting ifrån Nestor att de inte är glada, men då tror jag de Night Flight Orchestra lite med humor och de har ju de här flygvärdinnorna. Tänkte du på dem? Ja. Jag först trodde att det var Ella som var uppe på scen där, till hon som till höger. Hon var väldigt lik Ella. Vad fan gör Ella där, tänkte jag nu. Jag tog lite bilder av gruppen. Ja. Jag tror jag har en video som fortfarande inte är upplagd. För det som jag tänkte på, det var ju, de är ju inte få på scenen heller. De är ju 9 stycken. Alltså De är många. Duktiga musiker allihopa, tyckte jag. Väldigt bra. Ja. Och show, tyckte om att showa och sånt här. Mm. Jag förstår inte riktigt det här. Han som sjunger där i bandet, han har ju lite... En mantel. Han har helt annan attityd när han sjunger i Soilwork. Då är det helt annan attityd. Här kommer han och ser ju ut som en jävla mesig jävla konstnär med en basker på huvudet och kommer in där som Ingmar Bergman. Nu känner jag någonting. Hörru du, nu känner jag demonerna kommer över mig. Fan vad jag mår dåligt. Vi ska ha ångest. Ja. Nu kommer det flygande. Nu jävlar ska vi sväva. Jag får bara så Ingmar Bergman feeling med det här. Nu känner jag ångesten kommer, men nu är glädjen som kommer. Ja. Men basker och mantel. Men de var bra. Det är ingen fel på dem. De var riktigt bra, precis som Nestor. Bra band och publiken verkade dig. Många tyckte om dem, vad jag hörde. Ja, det var inte liksom, vi väntar på Kiss. Nej. Det var positivt bemötande från flesta och sånt där. Vi stod ju rätt så bra till framför Gene där. Lite snett till vänster om Gene där. Det undrar jag lite grann över. Var det att vi har problem med geografi? Eller var scenen så att Kiss inte stod? Nej, därför att vi tog fel på Gene Mick. Det var Natta som siktade in sig på den micken och Roger. Mm. Vi ska stå framför Gene.
Det var bara det att Jeans mick var mer till höger. Vi tog den där jävla micken som var mer till vänster. Mm. Som de brukar gå ut och lalla på Paul Stanley och Tommy Tejer. Så vi var ju mellan de två mickarna där. Därför kändes det som offside. Och Natta sa, nu tar vi revansch den 13:e. Då skulle hon ju stå... Jag ska stå framför på, men hon hamnar framför jeansen. Och det förstår vi ju varför. Det kom väl den här ångesten. Nej, jag måste stå i rätt gubbe. Mm. Så att då kom de väldigt långt fram. Men jag kom inte så långt fram den, på grund av olika saker. Då. Den konserten, när den började, det där mullrandet. Kommer du ihåg det? Vad hade du för känsla? Kissmullret eller... Kissmullret där. Det är ju den här känslan av att nu börjar det. Alldeles strax så börjar det. Och det spelar ingen roll hur många gånger jag har sett det här, vad ska man säga, förspelet. Jag vet att filmen är när de kommer och går. Jag vet att den är inspelad i förväg. Jag vet att det inte är Dalhalla. Men det skiter jag i. För jag är där i stunden, i det ögonblicket, i mullret. Och jag väntar bara på att den här stridsvagnen kommer och bara kör över oss allihopa. Fast den var ju nyinspelad i alla fall, för det var ju rätta loggorna där bak på skynket. Tänkte jag på det? På den här videon de gick in. Det var inte den här som de har kört i evigheter. Mm. Nu var det de nya loggorna faktiskt där. Och Paul kunde sparka lika högt fortfarande. Ja, bara det. Bara att han var tvungen att trippa lite innan. Så här, tripp, tripp, och sen sparkade han högt upp. Jag reagerade på det. Tripp, tripp, och sen upp med foten där. Och de kom ju nerifrån. Uppifrån ner. Uppifrån ner. Men det var inte så högt. Men de kom i alla fall där. Men det funkar. Alltså jag skulle säga att det är lite grann som när man tryckte in kissloggan på Olympen i Lund 84. De sa att det är inte möjligt. Det gick alldeles utmärkt. Ja, det var ju samma sak här. Nej, de kan inte komma ner från taket. Men Roger hade ju, han hade ju räknat ut det med sin... när han ska titta och undersöka saker. Han har ju räknat ut att det ska få plats med gubbar här. Det är så många meter. Jean kommer vara där uppe, och han var ju där uppe också. Och de kommer komma ner. Men Paul kommer inte åka ut, och det hade han ju rätt i. Men det som jag reagerade mest på... Det jag reagerade mest på det här introt då, det var det att det hände något i publiken. Det var som du tryckte på en knapp. Det är ett hellregn. Det regnar som fan. Det kändes inte för oss som står framför scen, så kändes det väl lite så här dropp i dropp. Liten droppe här, droppe där. Tog du av det så kände du att det regnade. Men tittar du bakåt mot de som satt där, och helskotta vad det regnade på då. Det bara vräkte ner hela tiden. Men det hände någonting när hela koncernen började. Så var det när man tryckte på en knapp. Klick! Och publiken var igång.
ja. Deras fantasi så regnade det inte längre. De var... Nej, jag har hört att det var massvis med folk som inte tänkte på det. Det var inget tjat om regn och fy fan det regn. Ingenting. Det försvann där. Och det enda som var väl jobbiga tack vare det, det vart varmt, det vart kallt, det vart varmt, det vart kallt. Och ja. Man fick vädra ibland. Som tur så hade jag en fin rock som ingen punch. Jag hade investerat i en regnrock som man kunde vädra här och där. Så jag var faktiskt snustorr under. Jag trodde jag skulle vara blöt. Jag var jättetorr. Fötterna var torra alltihopa jämfört med dig. Du var ju blöt som bara den. Ja, man kunde ju frida ur de där skorna. Men... Ja, mina var törra. Ja. Och... Den öppningen var ju kanon. Oh ja. Det var ju eld och grejer och vi kände värmen där när vi stod där. Mm. Och jag tror nog de som var i publiken måste nog ha känt av den rätt så bra också. Ja. Hur var det nu med myggorna? Märkte de av värmen? Ja, nu regnade ju så det fanns ju inga riktiga myggor där första dagen. Andra dagen så fanns det lite. Ja. Men jag kände inte under konserten. Nej. Men vi hade ju en slogan. Det fanns ju inför den här konserten. Ja. Så var det någon som hade layoutat t-shirtar. Inte någon, alla vet om det. Det är jag som har gjort den. Jag väntar på stämningsansökan. Ja, men Marco, alla sluta upp bakom mig, tack. Ja, jag är rädd om dig, därför vill jag inte outa dig. Ja, det. Jag vet bara att frågorna har varit intensivare och intensivare på den t-shirten från självaste Kiss. Vad är det? De hade frågat Niklas. Det här Dalhalla, vad köper man den? Köper man den där uppe? Ja, jag vet inte, säger Niklas. Jag har inte sett den där uppe. Aha, är det någon utanför? Nej. Han sa ingenting för att det är lika bra. Ja. Och sen andra dagen hade de blivit, för det kom ju ännu mer. Och då såg de ju inga regnrockar. Helt plötsligt ser de alla med sån här jävla Dalhalla t-shirten framför sig. Och de har förlorat pengar. Aj. Tror du verkligen att de tänkte så? Eller tänkte de det? Vad snygg den är. Vad fina de är. Om jag säger som egen företagare så skulle jag också säga så här: shit, vad är det för jävla t-shirt de här? De här hade vi kunnat sälja en turné t-shirt för 600 spänn. Mm. Och jag hörde via rapporter att den som körde upp i norr, de sålde väl iväg nästan 60 stycken innan, drygt 60 innan konserten, innan de åkte iväg själva på semester ner hit och dök upp på konserten då. Ja. Och sen har jag ju förstått när jag har sett t-shirtar ut att det är många som har tryckt sådana på olika ställen. Så jag räknade bara, tittade runt folk så att utav alla 6000 som var så hittade jag som halvt någonstans 200-250 stycken sådana om man räknar. För det kan ha varit mer. Då förstår jag Kiss fundersamhet. Ja. För att, och sen tänkte de också, den var ju så jävla snygg. Så var fan kom den där jäveln ifrån? Det här är inte ingen nisse som har gjort det här på Sergels torg. Och har fel gubbar och allt det här. Och skriver Ace Frehley på t-shirten. Och så är det Tommy Tejer och sånt. Ja. Här var det noga ordentligt. Och sen var det dalahästar på den. Ja. Tre versioner eller fyra? Ja, tre versioner kunde man välja om man ville göra. Och filerna ligger där uppe än. Så att det kom ju folk och frågade mitt, vad har ni köpt den där? Jag hittar inte den på mörsen. Till slut så skojade jag så här, det är bara för hardcore fans. Oh. Aha, måste man vara medlem? Ja, det måste man vara. Jag sa en annan sak. Ja, du kom ju direkt och förstörde. Nej, det är inte så. Nej, det var inte det jag sa. Mm-hmm. Jag sa så här, då måste man vara en lyssnare utav podden Let Me Know. Jaha, då... så du outade podden? Aj. Ja, jag gjorde det. Aj. Men det var roligt att se den på så många i alla fall, den t-shirten. Första dagen såg man inte så mycket. Nej, men det var ju ponchos. Ja, det var ponchos och regnrockar och allt möjligt, så då såg man inte så mycket. Men konserten i sig själv... Vad kommer du ihåg? Vad var höjdpunkterna då? Det var ju Detroit Rock City, det var ju häftigt. Det var höjdpunkten, bokstavligen måste ha varit A 7-foot all Swedish man. Ja, så making love? Nej, du vet vad jag pratar om.
En man få och tio hög. Jaha, ja, men jag pratar om Kiss, inte dina erotiska drömmar där framför scen heller. Det där var inte mina erotiska drömmar. Det var det, för du satt och pekade på den där rumpan. Titta, titta. Och den rörde sig, men ja, låt den rumpan vara. Du som störde Bernt under konsert, han hade väldigt svårt att koncentrera sig andra hälften, för han satt och tittade på en manlig rumpa och pekade på mig, titta, och jag bara tänkte, vad är det med dig, Bernt? Ja, men den rumpan knuggade han mot min kropp den sista timmen. Shout It Out Loud var ju bra. Men sen kom det här Juice. Den är lam. Vad har hänt med min favorit? Det finns två grejer som jag är väldigt, väldigt förtjust i. Och det var jag i även 2022. Och det är basen. Basgången i både Juice och i Cold Gin. För jag har inte... vad ska jag säga? Visst, jag vet att det ligger en basgång där. Det gör det ju på alla Kiss-låtar. Men grejen var att det liksom dunkade rakt in i kroppen, både i Göteborg förra året och nu i år på båda konserterna i Dalhalla. Och det ska finnas en bild på framsidan av Tina Destroyer som kom strax efter Göteborgskonserten 2022. Och om man tittar noga där i en hörna så hittar man mig helt borta. Och jag kan slå vad om att det är antingen under Deuce eller under Cold Gin, för jag var helt borta. Du var borta mycket. Ja, och sen, och det här gäller nu både konserterna vi såg nu och de från Göteborg. Det som förvånar mig så oerhört mycket är att när man spelar in en konsert eller låtar så kommer inte den här djupa basen med. Och jag blir så här... Ja, det är konstigt. Varför? Det är lite konstigt. Ja. Men det jag reagerar på Juice är det att jag tycker inte publiken är med i den riktigt. Det är någonting som har hänt. Man, a little bit wet, isn't it? Yeah. I want to tell y'all something. We have two shows right here. These will be the last shows we will see you. I know, but somehow, some way, I know you will not let Kiss die. Kiss is forever. So, we got a lot of great stuff tonight. Little bit of rain's not gonna stop us. No. Little bit of rain's not gonna stop you. No. Now, people, we've been coming to see y'all. Yeah. Wow. It's like over 40 years. I know what to expect. People up there, let me hear ya. Wild animals, make some noise! Yeah.
Awesome, awesome. So, we got old stuff, older stuff, oldest stuff. We got everything tonight, because it's special. This one comes from the very first album, comes from Kiss Alive. This one's called Deuce. Kan det vara som så att de har, gud förbjude, blivit överdoserade? Ja, men 96, Deuce, det var ju magiskt. Mm. Men det var ett annat år också. Mm. Det var ju magiskt. Det kommer inte dit längre. Mm. Jag vet inte varför. Jag som tycker om den så mycket. Mm. Den har sina partier och den är bra låt. Men jag tycker publiken inte har varit med de senaste gångerna jag har sett den live i Sverige. Mm. Det var helt annat i New York och det var helt annat i Tokyo, men i Sverige så har det blivit någonting. Antingen förstår inte alla den här fin, vackra låten, hur bra den är. Mm. Och att man ska kasta mormor ut härifrån och alltihop, och här ska det rockas och sånt här. Det är en jättebra låt alltså. Och sen kommer ju War Machine. Den är bra och tung. Det är ingen fel på den. Heavens on Fire, det var också bra. Mm. Och sen kommer här låten som vi alla kunde sjunga, I Love It Loud, den är ju så himla svår. Då är det ju bra att de lade upp texterna till den. Ja, det är ju bra. Nu har vi ju lärt oss den där texten vid alla spelningar vi har sett här nu senaste tiden. Men det blir ju fart på publiken. Det blir det ju. Men är inte det egentligen en sån här hockeylåt? Vet du vad jag menar med hockeylåt? Ja, den körs ju på hockeymatcher mycket. Ja. Både i NHL och i svenska hockeyligan där. Så då körs det mycket, den låten. Och sånt där. Men så sprutade han ju eld där och det gjorde han ju snyggt. Och kort. Efter det kommer ju den här låten som är lätt att sjunga med i också. Boom! Ooh. Ja. Jag sjöng med den här gången. Det var inte så jobbigt. Jag tänkte jag trallar med nu och sjunger med. Och de som stod runt mig sjöng med också. Så då tänkte jag, det här var inte så jobbigt, men... Ja. Den är ingen favorit fortfarande, det är den inte. Och jag har ju hört utav de flesta att det har ju börjat bli ett sånt här hån. Det var någon som till och med sa så här att, eller var det du som sa på Kiss, man kanske inte ska sjunga med den låten, så kanske han slutar att spela den. Jag har inte sagt det, men jag tänkte. Det är någon som har sagt det i alla fall. Ja. Så man kanske inte ska, var det Johan Flygare som sa? Jo, det var nog han som sa, man ska inte sjunga med den. Man ska bara vara tyst, då kanske han slutar med den där jäveln. Det där inte. Sen kom ju Cold Gin däremot. Och den var ju riktigt. Där var det. Har du, oj, där har, oh, och då har du den här basgången igen.
Och det, där, den gjorde de bra. Och sen var ju gitarrsolot där inbakat. Och jag tyckte det var lite ny när han sköt iväg den här sista raketen. Men Ronnie hävdade, ja men det gjorde han sist också. Den här trippelraketen han skjuter med 4-5 skärmar. Jag kommer inte ihåg när jag stod i Göteborg att det var 5 skärmar, kanske 3 skärmar. Nu har de utökat att det var massvis med UFOs som sprängdes där. Ja, men han har väl övat. Han har väl blivit bättre på det. Han har blivit bättre på att skjuta, menar du? Mm. Ah, för att, ja, det kan det ju vara. För jag tog en bild. För jag tänkte det att nu gäller det liksom att försöka se vad fan är det människan skjuter iväg för någonting. Och då ser jag ju från där jag står att den går ju från längst upp på högersidan på kanten där han är och sen så bara vad blir det? Diagonalt heter det. In över scenen och så mot filmdukaren. Han skjuter ju från gitarren där. Och det är ju ingen, det är ju ingen liten kapang. Men den är ju bra. Sen han försökte göra det där solot lite mer till sig själv. Men han avslutar ju den med klassisk Ace-grej då. Från Alive, det här speciella gitarrsut som han alltid avslutar. Och då kom publiken igång helt plötsligt. Publiken vaknade till när de kände igen de där Ace-grejerna som kommer där. Då blir det så här... Du menar att det är någonting genetiskt från deras barndom, från Alive? Ja, Alive. Du hör den där, det där ljudet. Och då, och då börjar folk applådera. Antingen de var lyckliga att gitarrsolot var slut eller så var det att Ace-grejen kom in på... Jag vet inte. Någonting där. Vissa sa under konserten att det var ett mellandipp där. Och jag tror att de flesta menar mellandippet var vi säger och gitarrsolot där. Jag tror det. Okej, för att... Vi hade ju det andra dippet och den står ju inte i... De har ju inte skrivit in den i den här setlisten som finns på setlist FM då. Vi kan ju bara... Jag kommer inte ihåg var den kom in för den var så jävla dålig. Den här fruktansvärda gitarrlektionen som Paul får mitt under konsert, så ska han ha en gitarrlektion med Tommy Tejer. Mm. Alltså det här började ju redan 2022. Och då var jammade de lite. Det är det jag är ute efter. Och sen så var det inte på alla ställen, utan det var mest, de fick feeling. Gene Simmons såg ut som, vad fan håller ni på med? Så var det i Helsingfors. Då stod ju Gene och tittade, vad är det som händer? Ja. Men nu gick han ju iväg. De ska lalla, så då går jag iväg. Då går jag kissa lite. Ja, så att, nej, så det där grejen, Paul, det var inte bra. Om du lyssnar på den här svenska podden, Paul, så var det inte bra. Det där hade du kunnat göra. Du hade kunnat sjunga lite från Forever. Du hade sjungit Kändi eller vad som helst. Bara bjudit på någonting annorlunda. Om det var att Jean måste vila, men inte det där. Du och Tommy kunde ha jammat Kändi där. Helt för er själva. Kunde de inte ha sjungit Charisma nu när Gene var ute? Då har ni inget att säga till om. Det är inte Charisma med Paul Stanley. Men det är Stanley, Genes låt. Ja, men det spelar ingen roll. Herregud. Ja, då hade de kunnat ta Stanley the Parrot istället. Ja. Ja, det hade varit roligt. Men efter Lick It Up då fick vi ju Making Love. Ja, och den är ju... Var du nöjd den här gången nu då? Ja, mer än nöjd. Men det är fortfarande... Att de har dragit ner på tempot. Ja. Och jag tycker det är intressant att helt plötsligt så dyker upp, om jag nu inte har blandat ihop låtarna, så dyker upp ett I want you. Du. Och var ju den i Making Love? Nej, det är inte. Det var väl i Lick It Up?
Är det den det är? Ja, det är Lick It Up det. Du vet, man börjar bli gammal. Ja, det var ju Lick It Up det där. De har den här med lasershowen som ljuset går ner och håller på. Och ja. Sånt här. Det är i Lick It Up-grejen det. Making Love var väl... Jag tyckte väl... Jag har ju hört som du säger att den går lite långsamt. Och det säger ju många. Den är lite seg. Men det är ju så pass bra. Den tillhör ju en av Rock'n'Roll Overs stora. Den, Making Love, Take Me. Och nu låter man som en pervers. Love Gun. Det är bara dumhet här på den här listan. Men de är ju riktiga stänkare. Alltså det är så häftigt när man sätter på de här låtarna. Man mår bra. Paul Stanleys röst var riktigt bra på den konserten. Det har vi inte diskuterat ännu överhuvudtaget. Du var på. Jag hörde att att Daniel sa på Kiss FAQ att han stod längst där framme och stod och spana på Paul. Nu ska jag ta den jäveln. När mimar han? Men han sa det. Antingen har han blivit världens bästa mimare, för det går inte att se på den där jäveln när han fuskar. Eller när han sjunger på riktigt. Det fanns någon, och det var nog inte han, som hävdade att den personen såg det. Men den personen var på håll. Och jag tror att det är som så här. Att det som händer är att du kan få en förskjutning i vad du ser på skärmen och vad han egentligen... Och ljudet. Ljudet och, du måste stå nära om du ska ta det. Du kan inte titta på tredje informationen som är, eller andrahandsinformationen som på skärmen, för den är ju lite fördröjd. Och det kan vara klippt. Ibland kändes det som det var inklippta grejer från andra saker ibland på den där skärmen, tyckte jag. Förutom det här gamla, nyinspelat också. Så det var så här, jaha, men fan, så där gjorde han ju inte alldeles nyss, men okej. Men Making Love tyckte jag var bra. Men sen kommer vi till det stora frågetecknet. Calling Dr. Love. Vad hände där med Jean? Det gick rykten om att Jean var arg. Paul hade gjort någonting, men det såg inte jag någonting av. Det enda jag såg att när han brukar bara slutet sjunga låten slut, I'm the doctor of love, så här, och så är låten slut där. Men och sen han gick iväg. Och det enda jag fick så, shit, fick han en hjärnblödning nu? Jag tänkte, han gick iväg bara rakt som en zombie åt sidan av scen och inåt mot in där de andra stod och vände. Och så ser man resten av bandet stå och titta på en... Vad ska du någonstans? Ja, vad ska han? Och då, man såg på Paul och allihopa. Jag kollade ju på dem och sa, är det någonting nytt som ska hända? Kommer det ett till svärde med eld här nu? Eller vad är det nu? Är det någon överraskning vi ska få? Och sen avslutar de låten. För att han kom ju tillbaka sen. Ja. Och då avslutar de låten. Och så står Jean så här. Jag var lite rädd att det hade hänt någonting först. För att det var den känslan jag fick när han bara gick iväg som en zombie därifrån. Jag blir ju lite så här nyfiken. Vad har han i sitt lilla tält egentligen? Han har ju ett eget kryp in. Som bara han. Vad har det med Calling Dr. Love att göra? När han går iväg. Han går ju till sitt lilla tält. För det är där tältet finns. Eller, han har väl där hans bastäck är. Och de tar hand om honom. Han torkar sig lite. Och diskuterar aktiekurser och sånt här. Så går han ut igen där. Har dollarn gått upp? Har dollarn gått ner?
Nej, det gör han andas och vilar nog lite där, tror jag. Tar en liten slurk vatten eller något sånt här. Och... Jag bara tänkte det att, fan vad initierad du är, Marco. Ja, nej, det är någonting han gör där. Och efter det så kommer ju Psycho Circus. Det var snyggt presenterad med den här cirkusscenen. Men jag satt och faktiskt och tänkte på det. Vi satt och pratade om Henrik här när vi hade Psycho Circus- turnén ja. På Kiss i Sverige där. Mm. Vad var cirkusen? Och det var fortfarande... Och jag fick ju ännu mer att tänka. Ja, de hade kunnat göra så himla mycket med det här. Men det vart ingenting annat än de här fula 3D-glasögonen. Mm. Trumpinnar som stack upp, gitarrer som åkte. Nu fick vi ingenting, men det var rätt så snygg den här fonden där bakom. Mm. Med det här cirkustältet och alltihopa. Ja. Det var snyggt. Jag jobbade på ett distributionsföretag som gav ut tidningar till ungdomar. Och då hade jag i uppdrag att skriva om aktuella företeelser, sportidoler, musikidoler och sånt där. Och i det numret så har jag en artikel både om Metallica och Kiss. Ja, men det har du berättat, kommer jag ihåg. Men. Ja. Men vadå? Det var då jag började fundera på varför är clownarna elaka? Och sen, allt eftersom åren har gått, sen så kom It, boken och... miniserier och filmer och allt sånt där. Det har alltså gått så långt så att McDonald's kan inte ta ut sin clown längre. Honom har de ju pensionerat. Därför att barnen blir rädda för clownen. Och överhuvudtaget... och under den här tiden då hade jag... Eller, när mitt ena barn låg inne på sjukhus så kom det in sjukhusclowner. Och... min dotter var rädd för clownerna och sa snälla gå härifrån, ni är jätteläskiga. Och de försökte säga det, ja men vi är jättesnälla, vi är fina snälla sjukhusclowner, vi vill göra dig glad. Ja men gå härifrån då. Men vad tycker de om låten live? Jag tycker den, publiken gillade den. Mm. Men den är ju, den blir ju jag gillar inte den längre överhuvudtaget. Jag skulle säga att den är daterad på ett annat sätt än om du går tillbaks till 70-talslåtarna, så allting som de har gjort fram tills Double Platinum skulle jag säga, de är en annan klass på något vis, medan det som kom på 90-talet är liksom daterat på något vis en liten eller är det bara så enkelt att vi har svårare att ta emot det då? Som säger Psycho Circus. Att vi har lite svårare att acceptera de låtarna som klassiker. Kan det vara? Fast Paul vill att vi ska tycka det. Det finns ju många i publiken som älskar Psycho Circus. Men jag tycker den blir... den känns inte kissig för 5 öre tycker jag. Den var häftig då när den kom. Idag tycker jag... Nej, det är en låt jag gärna hoppar över. Då kan jag lyssna på andra låtar på den skivan. Men... Mm. Många tycker att den är en dunderskiva, men jag skulle inte lägga den bland topp 50 ens en gång. Om vi skulle byta den mot Unholy då? Ja, du. Ja, det är den. Svårt. Det finns ju andra. De kunde ha petat in I Stole Your Love där istället då. Nej, tack. Det är jättebra. Jo. Varför fel på den då? Därför att den andra låten är bättre. Vilken låt? Till exempel All Night. Eller vilken låt som helst är från Revenge. Nej, I Stole Your Love istället då. Nu har vi enats om det. Det är en klassiker. Men Marco... Ja, nu kör jag över dig. Tyst på det. Men mitt i Psycho Circus så blir det ett trumsolo. Varför då? Ja, men han måste ju få göra sitt trumsolo där. Och då gör han sitt trumsolo där mitt i det hela. Och det var väl helt... Det enda jag satt och tänkte, det var ju ingenting nytt. Och han gör ingen större väsen av sig när han håller på med trummorna där. Det blir lite som... Han har tittat på Peter Criss video. Vad gör Peter Criss idag när han sitter och jassar? Och det har vi ju diskuterat att han har ju inte det här... Peter Criss svänget riktigt och han är inte sig själv när han har kattsminkningen tycker jag. Jämfört med han var i Revenge-perioden där innan sminket kom. Och har vi inte sett katten tvätta sig förut?
undrar jag. Jo, det har vi sett när han sitter och torkar sig och sånt här. Men det enda jag var fascinerad av, spottade han i Göteborg på kameran? Nej, det var något. Var det nytt det här att han skulle spotta? Då måste jag säga så här. Var det en bra, är det en bra grej eller inte? Nej. För han spottar ju mot oss på publiken. Är det häftigt eller är det bra? Eller är det en så här att vi ska känna oss kränkta? Det där är lite farligt i dagens tid. Var det bra eller inte den där spottningen? Det skulle man kunna diskutera hur mycket som helst på ett forum. Mm. Var det okej? Okay? Och skulle vi inte vara ordentliga så skulle eller kunde han bara skickat en puss istället så här? Så här. Ja, en puss och sånt. Mm. Det hade varit, men det här spott, det förstod jag. Det var väl tufft och alla skrattade åt det, men nu efterhand, jag förstod inte riktigt vitsen med det. Nej. Det är inte kiss för 5 öre. Men sen tyckte jag det roliga var att när trumsolot var där, då går vi över till en klassiker mitt i det hela. Jag tyckte det var en häftig tanke att man gick över den gamla klassiska trumsolslåten för att avsluta. Jag tyckte det var snyggt, och det med elden och grejer och allt det här. Jag fick en enorm flashback. Jag blev tillbakadragen till 1976 på Gröna Lund. För det som jag kommer ihåg, det är som sagt trumsolet som Peter Criss hade där. Och eldarna som du sa. Mm. Det var inga eldar på Gröna Lund. Var det inga eldar på 100 000 years? Jo, det sa ju Anders Timm att det var. Men vad fan? Jag han sa ju att det var eld. Mm. Det var ju det enda han kom ihåg. Och sen trumpinnen som kom flygande mot honom då. Jag kommer fan inte ihåg elden. Men i alla fall, det var inte det som var poängen. Poängen var att The Catman, även på den tiden, han spelade och han spelade och han trummade och han trummade. Och det var fasförskjutning och det var fan hans moster. Och sen så kommer Paul Stanley ut och ropa det här klassiska, do you feel all right? Ja. Så att hela den scenen, eller den delen utav konserten, känns som att det där kunde ha varit 1976. Ja, för Paul var på där. Och det får man tänka på, under hela den här showen som var den 12 juli, så var han väldigt mycket upp och muntrade oss i publiken och hejade på oss, kom igen och det där, och tyckte och såg lite så här förskräckt ut, för han såg ju regnet. För det såg man ju vid speciellt ljus, så såg man ju hur mycket det regnade. Vi som stod där såg man här bakskärmen när man filmade mot publiken. Helskotta vad det regnade där. Och vi var ju lite skyddade där, för vi var ju precis på den här kanten där det blir mycket regn och inte regn, för att det gick ju ut som en läpp ovanför scen. Och den sen kom ju precis. Roger var ju där han fick såna här droppar på sig lite då och då, där det rann vatten ner på hans huvud. Även jag. Ja. Men det var riktigt bra på det sättet att han var på Paul Stanley hela tiden. Men efter det så kommer ju Jean, klassiska. Han ska göra blod. Det var väl bra, och sen har han det här lilla humorn som han har börjat där, att han ska
spotta i handduken och sen som man säger då på sitt sätt. Och jag tycker det är lite roligt att han ser där och han ser så nöjd ut när han har gjort. Och sen blir det God of Thunder där uppe i himlen. Och det är ju häftigt och spekulärt när någon flyger upp och sånt här. Och det vill jag börja med den här låten. Att det är jätteläckert, men samtidigt så blir det att bandet är inte ett band. Nej. Den ena flyger iväg och det är ju samma som händer med Love Gun. Om man säger God of Thunder, det hände ingenting speciellt sen efter. Det var lite eldar och lite demoniska sång och sånt här. Men då har du Love Gun och äntligen på jättelänge. Jag förstår att många älskar Zipplan att han kommer ut i publiken. Men vilken närvaro det varit på låten när Paul var kvar på scen. Mm. I count to three, you say my name as loud as you can. One, two, three! That's not everybody. One, two, three! Okay. That sounds pretty good, and I'll say to you, I really love you, baby. I love what you've got. Let's get together, we can. No more tomorrow, baby. Time is today. Well, I can make you feel. No place for hiding, baby. No place to run. This is awesome. You put the trigger on my gun. Yeah, love gun. One, two, three, four. Den här allsången innan, den 12 juli slog 100 gånger 13 juli på allsången på Love Gun. Publiken var med på ett helt annat sätt än vad de var på 13 juli på Love Gun-grejen. Det måste jag säga. Sen sjöng de ju med 13 juli också. Men 12 juli, och då var typ, han var rörd på då när han stod där och tittade. Han var rörd. Man såg det på honom. Shit! Här anstränger oss, för det här börjar ju bli slutet på konserten. Och den låten var ju riktigt bra också den här gången. Jag tror att det handlar väldigt mycket om att vi som publik stängde ut det regnet och var totalt närvarande i konserten. Jag tror att det är det det handlar om. Jo, men det var vi. Men det var ju mycket det här att han var där. Han har inte flaxat iväg, för det blir ju som... Patrik Ek sa på Kiss och FAQ då, jag hänvisade lite dit och för de pratade precis dagen innan om det här. Ja. Och då sa ju Patrik Ek att jag förstår det här att publiken tycker det är häftigt att han flyger, men det blir ju som de som står där framme, vad fan ska jag titta på? Ska jag titta just på Paul? Ska jag titta på Gene? Och Gene och Tommy blir ju rätt så tråkiga. Mm. Det händer ingenting. Men nu när Paul var där, det var en helt annan sak. Då är den här gruppdynamiken där och det är låten och det Love Gun i Dalhalla 5+, extra plus. Det var så här extra. Det var riktigt, så tack för den. Det var en fin avslutning på den låten för att få höra den där.
Och sen var det Black Diamond. Det var snyggt som attan. Mm. Och det är en bra låt. Det vilken låt? Ja. För Love Gun och Black Diamond, båda de här låtarna vart ju lite att publiken vaknade till igen efter den här God of Thunder och sånt där. För då de var med där. Och, eller man kan väl säga att det började vakna till vid 100,000 years när det kom här eldarna. Och det får en nostalgikick. Då började folk vakna till och så kom Gene där och det är oj, spännande. Love Gun som en höjdare. Och Black Diamond och sånt där. Och det som var lite unikt här nu för den här konserten, det var ju det att det var ju ingenting med papper som skulle flyga hit eller dit eller någonting sånt där. Konfetti. Ingenting sånt. För att det, enligt ryktet så ligger en sjö där. Mm. En plaskdamm bakom själva där. Och varför de är rädda ut en plaskdamm, för det är så här plaskdammar i så här kalkhål och sånt där, de brukar inte vara så jävla bra. Det brukar ligga mycket dumheter i sånt. Då förstår inte jag riktigt vad pappret, eller om det är skogen de var rädda för, att skogen skulle få papper, att det blåser upp där. Det kan ju vara det. Att det går inte att sopa bort. För det hade varit samma sak i Norge sen också, för de var nära havet där. Och de vill inte ha vattnet där heller. För det var samma sak i Norge. Ingen konfett. Så att jag vet inte riktigt vad orsaken. Jag misstänker inte att det var den här sjön där riktigt. Jag tror inte det. För det kan ju inte vara någon fisk där som har hamnat. Hur fan skulle den kommit där? För den är ju så konstgjord den kan vara. Ja. Det är inte att... För brukar det inte vara Alexander Johansson som är med där och fixar med konfettin? Det kan inte vara att han inte hann fram eller någonting. Det som jag nog vill ta upp innan du lämnar konfettin, det handlar ju också om Pauls mellansnack mellan låtarna på båda konserterna. Ja. Och det var att många gånger så var det väldigt unikt. I vanliga fall så vet vi hur en Paul Stanley-presentation låter. Vi har hört den i alla år. Det är fan om man inte säger det, att vi har en ny låt här ifrån Destroyer. Ja, Shout ja, it out loud. Eller det här som Ronny hade reagerat på när han säger så här. Ja, den här låten fanns på Alive kanske. Eller så. Ja, den fanns på Alive och den fanns på första skivan, Paul. Ja. Det borde du veta. Ja, du men det är mycket så här konstigt han säger ibland. Och, jag vet inte om han vill avslöja minnet eller vad det är för någonting. Uh-huh. Men efter Black Diamond, första grejen där, så fick vi ju Bett. Det var riktigt vackert faktiskt där och lät väldigt bra. Hela grejen där. Och det måste jag säga att ståplats vi hade den här i Dalhalla, så var man än stod på ett ståplats så såg man bra. För scenen var väldigt hög, sa många. Alltså de som stod framme sa att scenen var otroligt hög. Så man såg ju väldigt bra i Dalhalla. Var du än stod. Så att jag tyckte att det var väldigt bra. Sen är det ju den här frågan. Hur mycket spelar han på riktigt eller inte? Jag har ju diskuterat det där och alla säger nej, han spelar inte. Ja, men han ser ju väldigt seriös ut när han håller på där. Men det är ett riktigt piano. Det är inte som Monte Cruz som har ett falskt piano. Det här är ett riktigt piano i alla fall. Men är inte det här lite grann som i filmer? När folk spelar, att om man får se händerna på dem, då spelar de på riktigt. Får man inte se händerna, då är det någon annan som spelar. Ja, men han håller ju på lite där så här. Ja, men ser du händerna någon? Nej, det är väl det Gene Simmons kommer och skrattar alltid. Varför rör du på fingrarna när du inte gör någonting kanske? Och efter det så kom en klassiker, I Was Made For Loving You. So, this song's gonna take everybody singing. It's that kind of song. Ah, you know it. Okay, you're ready. It's called I Was Made For Loving You.
Ja, då kom ju ballongen. Och vad besvikna Bernt och jag var då. Vi fick inte en enda ballong på vår sida. Inte nej, en enda. Nej. De var så förvirrade, de här som skulle släppa ut ballongerna, så att det vart en utsläpp alldeles för tidigt. Mm. Så att vi fick inga ballonger på vår sida. Alla ballonger hamnade på, om man tittar mot scen, på höger sida. Mm. När vi tittar mot sidan. Alla ballonger var på höger sida. Så vänster sida satt allihopa. Vad är ballongerna? Vi får inga ballonger. Men det rättade de ju till dagen efter. Och då fångade ju Bernt till och med en ballong. Som han har hemma och är lycklig. Och det är en jeanballong du har också. Mm. Och den ser ju ut som en sån här att man ska lägga under huvudkudden och när man mår dåligt med varmt vatten. Det kanske man ska ha. Ja, den där kan du ha mot baksmälla. Fyll den med varmt vatten och så sätter du den på huvudet. En sånt där, så det är fint. Men den här som jag viftar med nu, alltså, ibland vill vi ju att folk ska kunna se vad det är vi gör. Vi gestikulerar och... Du får ta kort på dig med ballongen, Bernt. För det där fångade du andra kvällen. Mm. Ja. Inte första, för då var vi så långt ifrån ballongen. Vi bara såg dem och vi stod ju där och... Ja, kommer det komma någon hit? Det gjorde det inte. Ja. Men publiken sjöng ju med på I Was Made. Mm. Och Jeans favoritparti, det sjöng publiken som attan. Och, ja. och så sitter vi alla och säger, åh vad vi hatar den här låten. Ändå sjunger vi med som attan. Du. Ja. Och sen... avslutar vi hela konserten med en gammal klassiker. Det är ju Rock and Roll All Night. Och det var ju fullt drag. Och då förstod ju alla att nu är det slut. Och för vissa, ja, för alltid. Ja, där tog det slut. Och vad kände du efter första... Det enda jag kände, ja, nu är det en kvar. Det var nummer 41. Imorgon är det nummer 42. Och jag var nöjd. Jag trodde jag skulle ha ännu mer blöt ångest än vad jag hade. Men det hade jag inte. Mm. Och folk man träffar på där, alla var lyckliga och glada allihopa. Det var så himla mycket glada miner. Och vissa hade sett dem för sista gången i publiken. Sen var det ju, ja, i alla fall hälften av publiken som skulle vara där dagen efter igen. Det var den känslan, för det var samma ansikte man såg den dagen efter. Så jag kan säga nu att det är inte så många spekulerat att det är kanske 20% som är på... Det var nog minst hälften som var på båda konserterna. Och, det. Men en bonus är, som du ska få info här, att Johan Flygare, ja, och Marie, ja, Karlsson. Jag tror att hon heter Karlsson i efternamn. Jo, det måste vara till. Som bor i Kiruna. Ja, och de köpte hålgitarren som han slog sönder. Mm. Du. Det är lite häftigt. Ja. Och så, sen fick ju... tog de mikrofonen också som han har... Alltså pussade han på den. Jag undrar vad som kommer hända med den där mikrofonen, Marie. Om hon kommer sitta och lukta på den där hemma. Så här, på, stackars på. Och sånt här. Men... det var häftigt, tycker jag. De fick en guldgitarr. Det var första kvällen.
Jag måste få fråga dig det här. För det här dök upp i dag i ett av de svenska Kissforum som jag följer. Och jag har funderat på det här också. Jag erkänner, jag har tillbringat lite för mycket vaken tid att fundera på det här. För väldigt, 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 väldigt länge sedan så slog Paul Stanley sönder gitarrer. Ja. Ibland. Och kastade ut. Ja. Och jag kan förstå att man inte kastar ut gitarrer till folk eftersom det är gitarrsträngar och det hela kört. Och man kan skada sig riktigt, riktigt allvarligt där när man kämpar om bitar av den här gitarren. Och då förstod jag att man slutade med det helt enkelt. Och sen hoppar vi fram en massa år. Och då tänker jag, och jag ser Kiss på scen. Jag ser att han slår sönder gitarren. Marco ser att jag gör sådana små hartassar i luften. Och sen slängs den liksom bakåt. Och så tänker jag att, ja men det är väl rimligt att de inte slänger ut gitarrer längre. De delar väl ut den till någon sen. Och så hoppar vi fram tills i regnkonserten nu, den 12:e. Då jag fick reda på precis just det här som du började berätta, nämligen att den säljs. Ja, det har du gjort länge. Ja, jag visste inte om det. Å andra sidan kanske inte har brytt mig. Nej. Men, och nu kommer min fråga, och den är nyfiket ställd. Den är inte negativ på något sätt. Hade det inte varit bättre om den inte var sönderslagen? För då kunde de ju spela på den. Men vad vet jag? Men vitsen är ju att det ska vara den sönderslagna gitarren från konserten. Mm. Det är det man köper, och det blir ju som ett minne, för han signerar ju den åt det sen. Mm. På ett snyggt sätt och på olika. Så de fick ju träffa Paul. Jag vet faktiskt inte om han signerade innan eller efter konserten. Det vet jag inte. Det måste jag nog kolla på bilder på den från den konserten. Den är signerad redan på innan han spelar. Och sen får de, eller de var tvungna att möta upp Paul där bakom sen. Och jag tror nog att de fick möta upp Paul. Det borde väl vara rimligt att få gitarren utav honom då. För det är ju ändå en rätt så hygglig slant man har fått ge för den. Ja, och det var detta minne. Ja, och det var därför jag bara tänkte som så här. Och nu vet jag att det här låter så jävla dumt och speciellt. Jo, men nu sitter du och säger att den ska vara hel. Men nu är det så att i Kisskretsar så ska den ju vara sönder. Den här gitarren. Antingen köper du en vanlig gitarr på honom på Kiss Cruise eller något sånt där. Mm. Eller beställer. Eller du kan köpa gitarr utav honom som är hel också. Och gå därifrån. Men den här sista gitarren som han slår sönder, det är ju en speciell gitarr. Mm. Och det finns ju bara en sån för varje konsert. De andra gitarrerna finns det ju hur många som helst. Ja, ja. De absolut. Säger ju ingenting. Det här är ju den här. Den är spelad, den är unik. Och är man som Johan och Marie, stora samlare och älskar Kiss, jag förstår att de köper den. Mm. Det är inget konstigt med det. Då kommer folk säga, ja men den är jättedyr. Ja men det är upp till var och en vad man spenderar sina pengar. Ja, ja. Så att det, och de två var jättelyckliga. De var så glada. När jag träffade dem, man såg ju på dem att det lyste. Och så skojade Johan, ja nu blir det makaroner och nudlar. och sånt här. Men de var lyckliga. Mm. Det tycker jag är det fina. De är lyckliga i sitt samlande. Och det som är unika för dem, det här paret, är att de båda är så kisstokiga. Att de andas Kiss, lever Kiss. För dem är det stort. Och det är så mycket som händer i deras liv. Och jag tycker det är fantastiskt då att man är överens i relationen. Att ja, vi köper en sån här. Mm. Bli dyrt, men vi klarar av det. Ja. Och de har ju varit med i en av våra tidigaste poddar. Så det gå och titta i. Ja, den ska man lyssna på. Så förstår man vad kärlek kan göra. Och hur lycklig man kan bli. Men om vi summerar första dagen då. Så då var det enda som var helvetet där. Det var ju när vi skulle ta oss därifrån. För det var ju inte lika mycket hejande och hejdå där på den kvällen. För då försvann folk rätt så fort. Och så var det gåstoppning.
Det var ju, gick ju så sakta upp för backen. Det är, och det är ett nytt ord det där. Ja, och folk hade ont. Jag hade. Och folk var trötta. Men jag tycker nog ändå vi kom därifrån rätt så fort ändå. Ja. Det var inte så att vi stod väl en halvtimme på parkering och väntade. Och sen beslutade Natta något järvt att nu är jag japansk kamikaze-pilot. Nu kör jag fram. Mm. Och hon gjorde en stockholmare. Bara att körde in och alla dalänningar tittade på stockholmare. Hur de kör. Ja, och det brydde sig inte Natta om. Hon bara, jag ska hem. Ja, nej, men hon vill till sin säng och det förstår jag. Ja, så att det... Och Roger, han var lycklig. Han fick några plektrum. Mm. Han fick ett häftigt plektrum som Natta fångade. Ett äkta gin, så här vinylplektrum som han har spelat med ordentligt. Inga av de här tunna... plastbitarna som de släcker i drösar. Och sen var jag så snäll och gav Roger också plektrum, för att jag samlar ju inte på plektrum. Nej. De plastbitarna tillför inte mig någonting, men de tillför i hans liv väldigt mycket. Och då tycker jag att då får han mina plektrum. Och så hade vi ju lite myskväll där på hotellet efteråt där vi träffade på Clifford och Ulf Lorenzi. Ja. Clifford är känd sen på Kissing Time där han är en av medarrangörerna som har hjälpt till med det. Och Ulf Lorenz har ju varit hovfotograf för Kiss Army Sweden i början. På Johan Kihlbergs tid när Johan Kihlberg gjorde gnuggisar och sen fortsatte han ett tag där 96 när jag kom in. Och hans bild har alltid varit högklass. Mm. Det var då han enligt mig var den bästa Kissfotografen vi hade. Sen har det kommit andra som är minst lika bra och kanske bättre än honom, men han var den bästa då. Men ja. Satt ju och pratade där på kvällen om våra upplevelser och det var riktigt trevligt. Ja, jag måste bara få nämna en sak, och det är det här som är ibland så häftigt när man har varit med så pass länge i de här kisskretsarna. Och det är att jag minns Ulf Lorenzi som en 13-årig liten pöjk. Han var liten och ung på den tiden. Och vad fan kan jag ha varit då? Då var jag väl en 17 eller 18. Men det var en liten men otroligt engagerad liten kissfantast det där. Jag kommer ihåg då när jag träffade honom. Han var ju långhårig på den tiden. Mm. Jag lärde känna honom och såg honom där. Idag har han inget hår. Han är som en biljardboll. Men han har ett jävla skägg. Han är långhårig. Fast där. Ja, på skägg, det har ramlat ner där. Men ett stort och stiligt skägg, om man säger så. Och det som jag tycker är så häftigt är att han är då en sån här person som jag haft en relation till när jag hade fanklubben. Och så går det så himla lång tid. Och så träffas man 1000 år senare, eller vad det nu är. Och så det enda jag har svårt för det är att han inte är den här lilla långhåriga pöjken längre, utan den farbror med mycket skägg. Men frånsett det, skitsamma. Här, Ulf, kram. Ja. Men vi satt ju där på i något mysrum där. Och, ja. Det var inte på ditt rum. Det kan vi säga redan nu. Ni så förväntade er. Det kom inga gropisar överhuvudtaget. Bernt har drömt om gropisar istället. Då, kanske, men för att han... Ja, vi går inte in på varför. Men det var ingenting. Vi hade trevligt och sen gick vi och la oss där vid tresnåret tror jag. Och sen var vi uppe rätt så tidigt ändå för att det var tidig frukost. Då, men... Frukost! Men andra dagen började ju med att då var vi ju vissa bjudna på... Ja, jag var också bjuden. På äta mat hos... Raja, Jan och Bengtsson-klanen. Ja, men det är långt senare. Det är långt senare. Ja, vi var i Rättvik. Du tänker på Rättvikspromenaden där. Ja. Jag träffade alla kissvänner. Ja, Kihlberg träffade vi och Daniel. Och det enda jag kom på... Fan, vad lång Daniel var. Ja, han är lång. Mr. Kiss FAQ. Fan, vad lång han var. Ja. Han ser ju inte ut så när han är på YouTube. Nej. Där. Han ser jättekort ut. Han sitter ner där, skulle jag. Ja, och där var han ju lång. Det var så här, shit, vad har hänt med dig? så vi träffade ju Kihlberg också som hade sett mitt när Bernt skulle uppleva en bokhandel han hade köpt Peter Criss-boken i. Och så kom han in där och vi frågade, har du Kiss-böcker? Nej, jag har ingen sån hylla. Så den bokhandeln hade degraderat sig totalt. Mm.
Ja, det är så tråkigt. För det ja, var, så att det var tråkigt. Säga. Det var en fin bokhandel som har funnits ända sedan stan byggdes för superlänge sedan. Och den det var en ny ägarinna. Ja, men det har gått i arv. Det är alltid någon släkting som har tagit över. Ja, var det en släkting det där också? Ja, alla har varit släkt. De som är intresseklubben anteckna. Och under den här promenaden så träffade vi ett antal Kiss-fans här och där och som vi kände igen och kom fram och tackade oss för podden. Och det säger vi stort tack till alla er som gillar podden och tycker om oss och sånt här. Det värmer gott våra hjärtan och vi kommer kämpa vidare. Alltså ännu fler poddar. Det är ingenting man förväntar sig, men jag blir lika överraskad varje gång. Ja, jag drar inte ut på det där nu. Du såg överraskad ut när de kom och sa det. Det räcker. Ja, men de har sett det. Jag är så jävla rörd. Ja, men vi tackar dem. Från hjärtat. Får jag gråta lite? Då kan du spela in en video och lägga upp på gruppen där du gråter för alla. Gör så istället. Nu separeras ju dina och mina vägar här ett tag då. Jag har ju blivit, eftersom jag är med Kiss Army Sweden, så vart jag och Ronny fick ta bild och vi fick uppleva soundcheck. Han fick ju uppleva soundcheck på onsdagen också. Jag hade ingen möjlighet för jag var inte där. Nej. Det var fel tidpunkt. Vi hade inte kommit fram överhuvudtaget. Nej. Och så att jag fick uppleva soundcheck på torsdagen och det är jag tacksam för. För då helt plötsligt så kom ju... Den var bra ända fram tills det här kom. Och det började ju med den här frågeställningen då. När vi hade frågor och det var långa frågor. Det var Ronnys fråga om det här med Paul Sub. Vad de mindes. Men sen kom ju det här med Nothing to Lose. Och det började med att det var en som stod och skrek Nothing to Lose. Mm. Framför Paul. Bredvid Ronny. Och sen hakade Ronny på. Och sen hörde Paul. Han vaknade Paul. Och så säger Paul så här: har du lust att sjunga den, Erik? Och Erik bara, nej. Och då tänkte jag, då vart det ingenting. Då vart det något tråkigt här istället. Och, men då kommer Jean med den bästa kommentaren. Erik, you want to sing Nothing to Lose? Okay, how about you know, I can sing it. I wrote the song. I know how to sing it. Okay, let's do it. I'm
och han gjorde det. Unikt för denna. Ja, och då det kan jag säga att, då, att publiken där på Soundcheck, de gick ju igång på det där, för då visste ju alla, nu är det någonting roligt som har hänt, någonting unikt. Det är ingen av de här övade låtarna överhuvudtaget. Om jag hade velat ha en liten gnutta till, det hade varit häftigt om någon hade haft med, tagit bort Plaster Caster och kastat den i skräpkorgen och spelat Parasite istället. Som de har gjort på vissa. Då hade det varit så här, sex av fem möjliga. Hur det nu går till, men det hade varit så här jackpot, för det var så häftigt med Nothing to Lose, och jag har filmat den finns ju med på min film där. Och jag går över till Gino och han gör det med bravur, inga problem, han kommer ihåg texten också. Bara det. Och det var ju folk chockade, Gino kommer ihåg texten, han sa ju det, jag har skrivit låten, det är inga problem. Men det roliga var att Erik Singer började komma in i låten sen också. Han känner sig väl dum där och börjar komma in där och sånt här. Och samma efter den, alla var nöjda. Jag gick fram och hälsade på Johnny Fredrikssons barn. När de hade stått där och tittat. Och det kan jag ju säga att de var ju i chock. Det kom ju inte ut någonting från dem. De sa ju ingenting. De tittade ju på mig som jag var från Mars. Det var ju så här... Nej, de ville inte leka, de sa ingenting, de bara stod så och tittade, det var bra. Och då sa mamma, jo de är nöjda, men jag tror de är borta någon annanstans i tankarna. Och så tassat, och pappan var, Johnny var ju alldeles till sig där. Och samtidigt när jag stod där så hade ju Erik Singer börjat kasta trumpinnar. Och vad tror du händer då? Erik Singer vill ge till en pojke, men då står ju två äldre vuxna män och bråkar om trumpinnar. Dessa äldre vuxna, vad är det mer? Kränkta fan. Äldre män. Och Erik Singer, han älskar ju att ge till barn. Mm. Inte till gamla gubbar. Mm. Det är inte hans grej. Och det har väl de här svårt att acceptera att det är så. Men det var lite bråk. Och sen kom Niklas med en stor överraskning och sa att här, nu blir det bild för dig och Ronny. Och jag var jätteglad. Ja. Men för att prata om bilder, det fanns ju bild på dig också. Det vet jag inget om. När hade du smugit in och bjudit på kakor till Gin då? Det är ju som så här att det här är ju någonting som egentligen är hemligt. För det står ju också, någon har hittat den här bilden och lagt ut den. Ja. Men det står ju att jag hade ett hemligt möte. Och är det ett hemligt möte, ja då är det ett hemligt möte. Men ska vi inte avslöja, bara säga att det är inte på riktigt? Är det inte? Nej, du drömde om det och så tänkte jag att jag skulle göra dig glad. För du pratade om det i bilen. Uppgår det att göra sånt där? Ja, det gör det. Och det. Så jag gick igenom och tittade genom bilderna. Vem kan passa som Bernt? Och så bytte jag ut lite. Jag fick ta bort lite tatueringar och grejer och sånt där. Men jag tyckte det varit bra. Hade jag haft ännu bättre på bild på dig så hade det nog blivit ännu bättre. Så då hade man inte kunnat säga att man ser någonting. För det går att trolla. Och sen har jag faktiskt använt AI till hjälp på vissa ställen som jag har precis gjort i senaste numret av Destroyer. Ooh. För där kom Emil Örtmark och sa, vad har du hittat den där bilden med Vinnys gitarr? Det finns ingen den här där man heter de här strängarna knyts fast och det där. Vad heter den änden? Jag vet vad du menar. Ja, den där strängarna. Jag kan inte gitarrer sådär. Vad har du hittat? Är det AI? Jaha, det förklarar jag. Och sen är det AI på den här bilden på äldrebilden. Där man får se hela rummet växer uppåt. Den tar ju slut rätt så långt. Men här har AI tolkat att så här högt i rummet. Så det är faktiskt jättehögt egentligen på AI-bilden. Och det såg så jävla riktigt ut. Så det var... Det är läskigt. Det är läskigt vad man kan göra. Sen kan det bli tokigheter också. Så man måste kontrollera AI. Men lägger vi till om 10 år så kan det bli riktigt läskigt det där. Och det kan man nu tänka sig med den här bilden som är på Bernt. Vad är sant och vad är riktigt? Alltså för mig när jag ser bilden så är det ju sant. Jag ser mig själv. Jag ser Kiss.
Och det är klart att det har hänt. Ja, men det var ju det du drömde om mellan 12 och 13 juli. Ja. Där. För du lät på natten. Då tänkte jag, nu träffar han på Ål och Gil här. Men den soundchecken var otroligt häftig. Och det man kan säga om mötena sen där uppe. Du kom ju ner sen där. Jag var ju där uppe och väntade. Så kom ni där och vi hade jättetrevligt. Och det var otroligt många möten. Och stora skillnaden var väl att folk var lite mer ölvilliga. Drack lite mer andra dagen. Ska vi kanske blicka tillbaks lite grann så att vi kommer... Ja, ska du berätta till... om vad du gjorde innan du kom dit? Ja, lite grann bara. Men... Jaha, okej. Okay, vad hände där borta? Var det någon vild fest eller? Ja, det är klart att det var en vild fest. Jaha. Därför att Jaja var där. Då blir... Ja, men ni skulle ju inte stanna där länge, sa ni. Jaha, okej. Okay. Det vart för en stund. Och där så får jag äntligen reda på vad Raja och hennes man spelar in för spännande saker och vad det är för någonting som växer fram. Jag fick liksom vara närvarande i processen inför podden i augusti som de kommer att ha då de kommer att ta över hela rasket en hel vecka. Ja, den är färdigklippt i avsnittet. Wow. Då är den klippt färdigt. Men inte för allmän beskådning, men för dig och mig ligger det ute. Och jag kan ju bara säga att det jobb de gjorde var otroligt bra. Det var lite mixtrande med ljudkvaliteten här och var, men... Och det var intressanta samtal, roliga samtal tycker jag. För det är veteraner med nykomlingar som följer med och man pratar om olika erfarenheter. Och sen kommer intervjuer med mycket folk, vad de har för känslor. Intressant att höra. Många som faktiskt ser Kiss för första gången. Mycket intressant tycker jag. Mm. Och att man har hittat dem också. Ja, hon har hittat dem. Och sen fortgår det här samtal så kommer det... Dagen efter första konserten hon kände och sånt här. Och sen kommer nästa, förväntningen för nästa dag. Och sen är det samtal igen. Och sen är det efter gigget och folk som har känslor och sånt här. Väldigt fina samtal och grejer. Så det var mycket meck, mycket klipp eftersom det var mycket inspelningar här. Men slutresultatet var väldigt bra. Det kändes väldigt bra tycker jag alltihopa. Ja, det är ju fantastiskt. Så att det... jag kommer tänka på en grej som kanske inte kommer att komma med i den här podden. Men jag har två intervjuer. Jag har en med Henrik Bengtsson. Det är dagen efter första konserten. Det är några timmar till den andra konserten i Rättvik med Kiss. Troligen den sista konserten som jag och min gäst, i det här fallet Henrik Bengtsson, kommer få uppleva. Igår var det blött. Väldigt blött. Och Henrik, hur var konserten för de som inte kom till Rättvik igår? Överlag väldigt häftig med liksom just spelplatsen och det här intima, lite mer avskalade. Så det är lite ungefär en blandning mitt emellan en inomhuskonsert på Kisskryssningen för de som har varit där eller sett på YouTube och mitt emellan det och en fullskalig arenakonsert, för det var mycket mindre effekter, mindre krimskrams och sådär och tajtare scen, men oerhört häftigt att vara i Dalhalla, för det var första gången för mig, så att bara det var ju en upplevelse i sig. Men sen rent konsertmässigt, produktionsmässigt, är jag rätt besviken, för jag tycker de kunde ha klämt in mycket mer grejer på scenen, för det var väldigt många gånger det smalt till och så var det små rökpuffar liksom sådär, som små band har liksom idag, som hade gärna velat ha mer där inne, och även lite pyro, utomhuspyroteknik som man haft på stadion och sådär, att det liksom flyger upp i luften kanske, men framförallt att man skulle utnyttjat väggarna, för de hade ju inte en enda centimeter med ljus på de här fräcka väggarna, för man i början tänkte man att men det kommer väl kanske mot slutet när det börjar bli mörkt då. Ja. Men då försvann ju det här effekten, så att i slutet så med bara den lilla häftiga scenen, men ingenting runt omkring, så man skulle fått ett bättre djup om man haft lite färgsättning så, men det känns som att det borde varit en ganska enkel grej att göra, men utöver det, bra.
De var skojfriska och bra humör och ja, trevlig stämning liksom. Jag tänkte just säga, det här sammanfattar ju lite grann vad jag känner, fast du är ändå skolad så du vet ju vad du snackar om. Jag är ju bara glad amatör och Kiss-fantast. Ja. Men nej, för jag måste ju ändå hålla med dig om det här med väggarna. Jag menar, vi har ju varit i ett stenbrott som är otroligt välkänt både för sin akustik och framförallt för att man kan göra saker där inne. Mm. Kan vi hoppas att det blir något sånt ikväll? Ja, men vi får väl tro det, att någon driftig person har fått lite idéer kanske där. För det var ju, ibland var det några av de här, nu vet jag inte vad det heter, men det var ju lite lampor som rör på sig och gör lite mönster. Då kom det upp på väggen och så då fick man ju lite liten aning av vad som skulle kunna ske. Kanske någon som får någon snilleblixt att ja, men vi gör så här. Mm. Och känner du att det här är din sista konsert och känner du i så fall att det här kan du gå med flaggan i topp och känna att nu är jag klar? Ja, man vet ju om det här blueslekstugan som de hade där. För att, jag antar att det var för att vila Jean lite innan. Det var ju faktiskt pinsamt dåligt. Men då är man ju förberedd på att okay, men där kan vi gå och kissa kanske eller något sånt där. Mm. Så man har lagt in en kisspaus där då. Men jag tror nog att vi kommer mysigare och mer intim konsert är ju svår att få. Så att det är bara luta sig tillbaka och njuta. Och idag kanske vi till och med slipper det regnet som vi alla plågade sa. Ja, men idag ser det ju väldigt lovande ut med bra väder. Och ja, det kanske pikar lite grann. Det blir lite trevligare helhetsupplevelse så. Men Making Love var ju cool igår att få, tycker jag. Det var ju trevligt inslag. Var det en skvätt I Want You med den där också? I alla fall så ropar han I Want You. Eller? Ja, inte vad jag hörde, men det kanske stämmer. Inte något jag lade märke till. Ja, eller så var det bara en ren inbildning från min sida. Jag har i alla fall inspelat, så vi får väl se sen när vi har tittat. Men Henrik, stort tack för dina tankar och sånt där. Och ja, över till studion då. Ni kom därifrån med livet i behåll i alla fall. Ja, men jag kan inte säga någonting, men det kändes väldigt bra. Fast ja, du kom ju väldigt lycklig därifrån. Ja, fast och vi alla var så, vad har hänt Bernt? Ja, det kan ju inte berätta. Nej, men det var ett positivt möte. Du träffade någon som du tyckte var väldigt trevlig att prata med. Och ni satt och pratade och hade sig. Och jag kan hålla med det. Mm. För det kom ju på efterfesten också, så jag träffade på de här då, klanen Bengtsson där. Mm. De heter ju, det är Bengtsson. Jo. Ja, och ja. Så att vi kommer ju därifrån så småningom, därför att vi inser ju det att hade vi lärt oss någonting från kvällen innan så var det att komma tidigare för att slippa stå i denna oändliga kö. Ja. Och sen hade ju Natta att hon skulle stå långt fram den här gången också. Jag ska se. Så att framförallt Natta och sen även Roger försvann som avlöningen när vi väl kom in. Ja, de var där ett tag och gick fram och sen sa, men nu går vi dit. Jag sa, ni kan gå dit för att jag kommer försvinna på den här bilden och allt det här ett tag och sånt här. Så att det är inga problem. Nej. Vi syns sen efter konserten, då samlar vi ihop oss där. Men du kom ju ner där och vi satt och pratade och träffade på folk och sen gick vi ju ner. Jag försvann ju då till fotograferingen och sen dök jag ner där på golvet. Jag missade förbandet och förbandet var bättre. Det har vi diskuterat redan, att det var bättre andra kvällen. Det som jag vill beröra innan vi går ner för alla trapporna. Ja. Det var återigen jättemånga människor som har kommit fram. Och då menar inte jag 5 eller 6 eller 7, utan många som kom och berömde vår podd. Ja, det vet jag. Så stort tack. Jag sitter ihop med flera. De kommer ju och går. Och jag sitter med ett sådant här stort långbord. Sen kommer det fram en kille. Ja, svårt att säga hur gammal han är. Men det var han med jeansminkningen. Ja. Ja, men då satt ju jag kvar där. Sen var jag ju tvungen att gå.
Ja, men han satt kvar en stund till. Och jag var väldigt fascinerad. Dels över hur långt han hade åkt. Var kom han ifrån då? Jag har glömt orten, men vi kom, alltså det är så långt upp som det bara kan. Alltså upp i Haparanda-trakterna och lite till. Men det är inte så långt. Halva Sverige är ju kvar sen ju. Säger ju då. Du, Marco, vi ska ta fram en Sverigekarta, du och jag, så kan vi titta tillsammans. Ja. Ja, ja. Men det som var grejen var att han var på sin andra Kiss-konsert. Han var oerhört fascinerad. Han var så taggad inför kvällen. Och sen så sagt så... Vad var hans första någonstans då? Det var i Stockholm förra året. Stockholm förra året, ja. Så där började hans Kissresa. Och den på något sätt har slut innan den liksom verkligen har kickat igång. Nej, den har ju bara börjat. Ja, sen får ju han gå hem och lyssna på skivorna och se på. Kissresan tar ju bara slut när du själv har bestämt den. Just det. Ja, den pågår hela tiden, det var ju det Paul sa. Det har du så rätt. Och det är precis som Lemmy sa när han lämnade oss också sist, att glöm inte Motorhead. Nej. Vi finns kvar i ditt hjärta. Ja. Så på förbandet på första raden och konstaterade att om jag hade varit en sån som drack spritslattar, då hade jag kunnat få obegränsat min sprit. Ja. Därför att jag satt på första sittraden och där precis bredvid. Ja, man fick ju inte dricka där nere när man står, för det, då kan man inte hålla koll på sig själv. Sitter man så går det lättare att hålla koll på sig själv, men inte när man står. Så vi hade... jag förstår inte den regeln riktigt, men okej, ja. Men nu är inte jag en sån som varken dricker mycket alkohol eller än mindre dricker andras slattar. Men de som du skulle sitta med där, de var ju borta med mig där borta och väntade på att få gå ner till fotograferingen. Ja, det var ju därför de inte kom. Där de platserna var, jag körde ju bort flera människor som tyckte, åh vilken bra plats, här sätter jag mig. Nej, de är inte dina. Nej. Och det var ju en glad familj som mötte mig. Han kom fram där och sa så här, det är Bernström kommer sitta med oss. Och så tackar han för podden och allt det här. Och de såg fram emot där. Och det var hela familjen. De hade en son där. Och de var alla lika glada. Och såg jätteglada ut hela tiden. Så man såg förväntningarna så här. Sonen såg väl ut som han var lite tagen utav allvarlig stund. Men jag har sett bilden. Där släpper han loss lite då och sånt här. Det var ett trevligt samtal. Och sen hade vi trevliga samtal med andra som stod där också och väntade på där och få gå ner. Och sen kom de ju hämta det hela rasket där och vi gick ner. Och det var rätt så många faktiskt. Och här i Dalhalla var det fruktansvärt trångt. Så vi hamnade i en sån här boskapsfolla, kändes det som ungefär. Oj. Där man står där att här går kön dit och så kommer den tillbaka här. Okej, då förstod man det. Och så stod man där och man satt och började förväntningar. Man såg på folk, de började bli nervösa. Det ska hända någonting. Marie var bakom mig. Hon var nervös för Johan Flygare sa den här Matt som skötte hela grejen. Han säger till Johan Flygare, du ska gå ut här. Och då var det en dörr. Sen försvann Johan Flygare någonstans. Nämen. Och Marie bara, vad tog han vägen? Det är snart dags, vart tar han vägen? Och så var det någon som ropade, hallå. Så kom, jag var där borta och tittade på förband eller vad han gjorde för någonting. Han gick runt där och tittade lite. Och sen kom han där. Och folk var lite nervösa i kön. Man träffade på Ella och hennes väninna och andra. Göteborgaren, vad heter han som har airbrushat t-shirts. Gjorde Rajas klänning, nu kommer jag inte ihåg vad han heter. Men han var där också i kön. Simon Wissén fanns i kön och han var bland de första har jag för mig i kön faktiskt där. Och pappa Wissén inte? Nej, pappa var dagen innan med sonen också. Sonen hade fullt upp, han var båda dagarna där och var alldeles till sig där och folk var lite så här och Ronny var väl också lite tagen. Jag kände ingenting förrän jag bara kom jättenära, då började jag känna, nu händer det någonting, nu måste jag vara vaken. Men det som jag skrev i kommentarerna, det är ju kortare än Magnus Ugglas låt 3 sekunder. Fan, man hinner ju inte... Det är klart. Jaha, okej. Och så står man och tänker där i kö. Vad ska jag göra när jag står där bland Kiss?
Ska jag göra tummen upp? Nej, då har mina grad. Gör ingen jävla tummen upp. Du är ingen jävla tummen upp gubbe. Inga sådana där. Och så tänkte jag, vad fan ska jag göra? Så såg jag att det var vissa som bara sträckte ut händerna så här utan lycka. Ja. Så tänkte jag, men så där ska jag stå. Så ska jag smila stort. Och så, det vart en jättebra bild och alltihop. Och sen gick man ut. Man vart ju utslussad jättefort därifrån. Vänta, får jag bromsa dig där? Ja. Jag måste få fråga dig en sak. Ja. Jag kommer fortfarande ihåg 1980, Eriksdalshallen. När... Men då sitter ni och funderar hur länge som helst ju. Ja, innan. Men det jag är ute efter, när du väl kommer upp på scenen, eller bakom scenen, och står där, och det är fyra grabbar, varav tre är 2,5 meter långa, minst. Ja. Fick du en sån känsla, wow, när du står bredvid? Nej, det hade jag 2017. Ja, just det. Du har ju redan gjort det där. Okay. Jag hade det. Då hade jag så här, wow. Nu var det väl mer... Det är goda vänner. Det här är några människor som har följt det, som jag har följt ända sedan 75. Nej, det kändes inte... Jag var inte nervös överhuvudtaget. Jag bampfista Gino, Paul och Erik. Tommy, tyvärr, han var på helt fel sida. Så att han hann inte bampfista. Och sen var det som Johnny sa, det var väl inte så viktigt. Nej, det kanske inte var så viktigt. Men så får man ju inte säga. Han var väl lika... Tommy har varit med så länge. Så att det var lite synd att jag inte hann det. Men Gene, han var direkt uppe med näven där. Så dunk. Och sånt här. Och sen frågade kände de igen. Det där med att känna igen. När det går så mycket människor förbi på så kort tid. Nej, du hinner inte tänka. Det måste vara någon som har varit närheten dig det senaste dygnet och sånt här. Det händer så mycket. Det är jättesvårt att komma ihåg och sånt där. Och det blir ju sen när du står där. Ja, shit, vad skulle jag göra? Ja, jag står så här. Och då stod jag så där som jag gjorde. Jag har lagt upp den på min Facebook. Och jag har varit nöjd med bilden och det kändes alldeles jättebra, hela grejen. Men det roliga var att man gick ut sen där. Lika fort ut genom dörren som man hade kommit in för ett tag sedan och stått där inne i 10 minuter, en kvart och väntat på att bli fotograferad i kön först då. Ja. Och sen när man kommer ut så ropar de här, du ska hit. För jag hade ju gömt passet, jag hade kunnat stanna kvar där nere, det hade jag ingen aning om. Jag ville inte att passet skulle synas, för jag hade sån A-A-A-pass på bilden. För det var inte det viktiga för min del, att det ska synas att man har ett A-A-pass. Men jag hade ett A-A-pass. Så står de bara där. Då har jag fått höra utav Johnny, Niklas och hans döttrar att både jag och Ronny, vi såg jättekonstiga ut som vi hade blivit träffade av blixten när vi hade kommit ut därifrån. För han hade inte märkt dem. Och jag märkte ingenting. Och jag brukar ju kolla rör. Jag märkte ingenting. Jag var bara som en sån här, boskapskö. De ropar, kom. Ja, jag kommer. Ja. Vi tänkte ingenting. Andra dagen så var det ju så att det var ju miss där nere på ståplats. Miss? Ja, det var en jättestor miss. För det var ju du fick ju så här armband. Oh, just det. Det var samma armband. Ja, armbandet hade ju samma färg båda kvällarna. En jättemiss. De vet inte hur de hade tänkt. Men det var ju så jävla trångt andra dagen. Det var jättetrångt och... Jag såg dig, men jag vinkade, men du såg ingenting för du var i din egen värld där borta där du satt. Och min egen så började konserten så fort också, för vi hann ju precis bara komma ner när det började sätta igång där, så att det var ingen lång väntan. Och innan konserten börjar så ser vi bara Henrik och hans klan kommer ner där. Hans syster och systers väninna. De kommer ner. Inte för att vara elak, men det är inte bra för gamla hjärtan att det står unga damer bakom en och diggar stenhårt. Jag har ingenting emot att de diggar, men de diggar stenhårt och det var mycket kroppsberöring utav vissa delar. Och det är jobbigt för en mans hjärta att sitta. Det var jättetrevligt, men det roliga var ju att de var ju med. De var ju så med på konserten, alla de här som var där. Då. Så att det var en otrolig feeling och det var ju fint väder. Det enda jag konstaterade tillsammans med Ronny att det var ju mycket, mycket mer fylla andra dagen.
Oh ja, och som jag sa, ja, eftersom jag stod ju där baren. Och det var ju en tant som var bred, ja, hon var tant och tant, hon var väl i min ålder egentligen, så äldre kvinna säger vi då. Så farbror tant till tanten, ja, nu? Ja. Ja, nej jag sa inte, men hon var ju så väck och så skulle hon ha ännu mer dricka. Och så fick hon inte dricka med dricka, hon skulle ju gå ner med drickan, för det var någon som köpte dricka till henne och så skulle hon gå ner med drickan. Men hon fick ju inte ta ner drickan. Nej, då sitter man och klunkar i sig den. Ja, vad tror du resultatet utav det blev? Jag vet inte hur mycket, så för hennes ögon var ju nästan stängda. Hon satt och kisade. Jag vet inte om hon har dålig syn eller vad fan det var. Men jag brydde mig inte. Jag satt bara tänkte 1500 spänn i sjön på att inte komma ihåg någonting utav sin upplevelse. Men hon såg ju inte ut att ha roligt. Nej. Alltså när du nämner det här, jag tänker osökt, nu är det här fel konsert, men händelsen är den intressanta. Sparks en månad tidigare och säkerhetsvakter, två stycken, det är 1500 pers där inne. Och helt plötsligt så går en av säkerhetsvakterna, jag står ju långt fram, och sen så försvinner han, säkerhetsvakten. Han liksom böjer sig ner in i publikhavet och bara försvinner. Det enda jag ser det är liksom benen på honom. Jag tänker, vad fan gör han för någonting? Ja, men han tog väl hand om någon då? Ja, så han är ner där och så fiskar han upp en tant som var helt borta och liksom ställer henne upp, säger till dem som står bredvid, kan ni vara snälla och hålla koll på den här tanten, ja, nu? Ja, men det är jättebra. Det är ju det som är farliga när man är så jävla full att man är borta. När det, första kvällen var det väl inga problem, för det var inte trångt då. Nej. Om du inte pressade dig själv längre och längre fram, då var det ute. Men det var ju andra kvällen, då var det trångt. Det var svårt att röra på sig. Mm. Alltså då är det farligt att ramla ner i en sån klump. För du har ingen aning vad rörelse kan sätta igång. Och då börjar folk trampa. För alla är ju rädda för sig själva. Och då blir det alltid någon annan som får ta smällen. Så att var inte stupfull. Skaffa då en sittplats. Om du har tänkt att supa. Så sittplats för supare, ståplats för de som vill digga och njuta av musiken. Så blir det en bättre konsert för alla, tycker jag i alla fall. Det hände ju, det glömde jag ju säga, första kvällen så hände det. Du kanske inte märkte det, men jag träffade ju på Tina och vad heter han, Fredrik. Han som sålde biljetten till mig på ståplats på onsdagen. Ja. De kommer där helt plötsligt bakom mig. Och så står vi och diggar där. Och mitt i det hela så kommer det en man som är en yngling som är jättelång. Fruktansvärt lång. Han stångar sig fram. Och jag hinner stoppa för att jag tror att det var Tinas dotter som stod framför henne. Hon var ju äldre, men hon var ju rätt så kort. Och så stoppar jag henne. Sluta och men så står han och diggar. Och så såg vi oss digga där. Och så ser jag bara när låten tar slut. Så kommer det bara två händer på varsin sida på honom. Ja. Och rycker iväg honom. Som på ett tv-spel. Så här, tjufs! Och jag bara tänkte, vad fan hände nu? Och så vände jag mig. Och herregud vilken utskällning han fick. Han fick utskällning utav fem gubbar som stod och skällde. Man gör fan inte så där. Det där är inte bra. Så att, och då var det roligt att det var en kvinna som fick stoppa de här testosteronmännen som hade laddat upp där med testosteronet var bubblande och blodtrycksmedicinen hjälpte inte längre. Nej. Och då var det hon som gick och sa, nu lugnar ni ner, det är konsert, njut utav konserten. Men om vi återgår till konserten, nu behöver vi inte drabbla setlisten för den är ju precis likadan som kvällen innan. Vad hade vi för höjdpunkter? Vänta, jag har fått en fråga om det faktiskt. I något av de sociala medierna. Uh-huh. Var det någon skillnad? Nej. Och då säger du nej, det var samma låtar. Uh-huh. Och en del innan hade ju sagt, ja men det är ju två konserter, det är klart de måste vara olika låtar. Nej. Nej, det är Kiss. Det är Kiss 2022, nej. Ja. Jag skulle säga att Paul var mera spontan. Han var mera skuttig, mera dansig. Ja. Och så pratade han inte ett dugg om regn, som av en tillfällighet. Hur var känslan då? Känslan var att bandet var med på G, visste att det var sista konserten. Men hur var publiken då?
Var publiken bättre första kvällen eller andra kvällen? Jag skulle säga så här. Publiken var mer fokuserad första kvällen. De var mera, vi är här nu. Vi lyssnar på dig nu. Vi lyssnar på låtarna nu. Medans, och det här var jag. Mina tankar, mina känslor. Dag två, då var folk mera vilda. De var mera hungriga på något vis. Ge oss mera. Men var de vilda på ett positivt sätt eller var det alkoholen som hade gjort dem lite halvvilda? Nej. Utan jag skulle säga att i och med att de fick sol istället för regn så var de gladare. Uh-huh. Men regnkvällen var mera, då var de fokuserade. De var mera... De var lite mer på hugget tyckte jag. Mm. Till exempel Love Gun kvällen innan var de mer på hugget och sjunga på hans verser och alltihopa än vad de var andra kvällen, medan de var vildare på vissa andra låtar på ett helt sätt och det har varit fart på dem och sånt där. Så att det var lite skillnad på de här upplevelserna ändå, ja, tycker jag. Så att det fanns en skillnad, för att man var så direkt inpå så fanns det ju skillnader på de här grejerna. Så att jag tyckte de var lika bra båda konserter. Det var ingen skillnad på det där sättet, förutom att det regnade och så, men ja. Det enda var väl synd att det var mer fylla på torsdagen. Det märkte man på folk och då blir det här automatiskt de här att man inte är lite, har lika mycket hänsyn för varandra som man har första kvällen. Det var ju första kvällen fanns ju några egotrippar som har väldigt svårt när det kommer så här jättekorta tjejer. Som, fan, de ser ju knappt någonting. Jag tyckte så, men inte kan ni stå bakom mig? Ja, men ställ er här framför. Så var det en jättelång... Ja. Jag ska stå var jag står. Ja, okej. Okay. Ja, vad hade det hänt om de stod... De hade ju inte påverkat din konsert överhuvudtaget. Nej. Och jag gjorde på precis samma sätt. Jag hade släppt fram flera tjejer. Eller... Tjejer behöver inte vara, alltså de var kortare än vad jag var. Och jag vet ju hur jävla jobbigt det är att inte kunna se någonting. Och ser man på en konsert. Ja, för att ståplats här var ju så himla bra var du än stod. Så såg du jättebra. Det var bara om du ville vara längst fram och stå och digga där. Men det fick vi ju höra utav Roger och Natta att det var lite jobbigt. För de hade ont i nacken båda två. För att det var så högt, eller hur? Ja, det var så brant uppförsbacke direkt. Där, och titta upp där. Så att, och Roger sa ju det. Fan, när Jim flög upp, det var skitjobbigt. För man var yr i huvudet nästan så här. Ska titta där. Så att det finns nackdelar på den, tack vare att scenen var högre då. Men ballongerna har varit rätt. Alla fick ballonger nu. Ja. Och du fick ju ballonger. Mm. Eller hamnade alla ballonger nu på vänster sida? På Jins sida den här gången? Alltså det var ju som så här att Andreas som jag satt bredvid och hans familj. Först fick de ballonger och så tänkte jag, gud vad roligt. För det var först, jag tror det var sonen som fick den första. Och sen fick fångade allihopa ballonger i den familjen. Ja. Och jag tänkte som så här, här hade det varit ett gyllene tillfälle att ta en riktigt bra bild på fyra personer som har varsin ballong. Hade ni alla en varsin ballong? Ja, allt eftersom. Tänka sig. Sen kom det en femte ballong, men den kickade jag iväg. Den hamnade ner på ståplats. Du tänkte att den ska någon annan få. Ja. Nej, men vad mild du var. Vad snäll du var, Bert. Ja, absolut. Och herregud, så ni fångade allihopa en ballong där. Det var ju mäktigt. Ja, det här, för mig, om jag ska vara så här jag. Ja. Är att det här är första gången som jag har fått någonting på en konsert ifrån en scen eller som tillhör själva... Ja, bandet då. Ja. Ja. Det har aldrig hänt innan. Hur kändes det då när du hade ballongen där? Det var bara så här, det är min. och sen tänkte jag det att jag undrar hur lätt den här går sönder. Och min nästa fråga var... Kan man släppa ut luften nu den här inne? Ja, men det kan man. Du öppnade upp den och så. Var det ingen som försökte ta den från dig då? Nej. Nej, vad trevligt. Ja, det var ju snällt det. Ja. Så var det ju inte i Helsingfors och Stockholm och Göteborg sist. Där var det lite rufs, om man säger så. Jag är jättenöjd. Jag är otroligt tacksam. Jag är så som det lilla barn som man kan bli ibland. Ja, då ska du rama in den här. Kiss sista ballong. I Sverige. En Gene Simmons-ballong. Fick ni olika ballonger allihopa? Andreas
om du lyssnar på den här podden, vilket jag vet att du gör. Ja, du diskuterade inte ballongerna. Nej. Kan inte du berätta vad din familj fick för ballonger? Ja, ta en ballongbild och lägg upp på vår grupp där så vi ser. Vad, hade ni tur att få alla en helt olika ballonger? En Jean, Paul och en Tommy och en Erik. Det hade varit häftigt. Ja, det här fixar du, Andreas. Det här fixar du. Ja, det fixar han. Så att det är... Nej, så att det så att på så sätt var det ju ingen skillnad på konsertlisten. Bandet var på hugget. Det var lite bättre timing på vissa. Och Gene Simmons, han gick inte ifrån på Calling Dr. Love. Han gjorde det han skulle på den låten. Absolut. Och sen tycker jag så roligt när han... Paul ska komma och slå han på bröstet. Vad är det han vill signera? Att det är en hård kille? Men det här är ju lite... Det är samma sak som... Han har ju gjort så mycket länge för han tänker att det här är bra. Det här är bra grejer. Ja, men, måste... ja, men Gene, han är ju så jävla mjuk gubbe så det kan bli. Så att hårding är han på scen, den här demonen, men... Nej, privat är han fan med ingen demon. Nej. Han är ju värre än Ossie på det till och med. Ossie kan ju säga jävla count till någon. Och men sånt här. Men det gör inte Gene riktigt. Han är mjukis. Men på det här har lärt sig en sak. Det finns en grej han inte kan köra med. Och det är innan Love Gun. För jag minns innan jag gick in i den här garderoben att han står på scen och berättar om ett läkarbesök han hade varit på. Ja, det där klassiska läkarbesöket där syster knäpper så här. Och sen kommer den ut. Ja, pum. Och jag har aldrig förstått varför ska den låta. Vad är det för något han har i byxan där som kommer ut? Är det någon uppblåsbar grej som bara... Hade det funkat idag, tror du? Ja. Ja, för min del hade den funkat. Men sen finns det väl säkert någon som tycker att det där var inte bra. Det där var inte bra. Aftonbladet hade skrivit, ja, sen var den här Love Gun-intron, den får ett minus. För så här kan man ju inte göra i dagens Sverige. Då skulle man ju kunna gnälla på Calling Dr. Love. Det är ju samma sak där. Det är ju inte bra. Lick it up, like you taste it. Det är ju inte bra heller. Det är så, och Making Love. Är det därför de inte sjunger Nothing to Lose längre? Ja, den fick vi på soundchecken som du var. Den ska ni ha hört där uppe, de som stod i kö tidigt. De ska ha hört det soundchecken där uppe nämligen. Fick jag. Det var någon som skrev, ja, jag hörde Nothing to Lose när de spelade den och jag var glad. Det beror nog på var man stod. Ja, jag var ju på andra sidan det här stora tältet. Men jag tror att du kom efter... Soundcheck hade varit när du kom. Det var under soundcheck de har stått där uppe i sådana fall. För det fanns ju sådana tält. När man åkte in via vippen så fanns det ju sådana tält där uppe. På en parkering. Massvis med tält. Och det var ju nedanför. Så de hade byggt en sån här trävägg där som man inte skulle kunna kika in. Mm-hmm. Men där bakom så hade de inte haft träväggen. Då hade man kunnat se konserten jättebra där uppifrån. Också så en mäktig bild över hela stället med en Kiss-konsert. Jag vet inte om det finns mer att säga på den här sisten. Att det var sista och det var en mäktig upplevelse. Ja. Men är du nöjd nu? Är det fullbordat äventyret nu? För du, varken du eller jag, vad vi vet om, ska till New York. Sen kanske det framtiden gör så att vi vinner pengar någonstans. Och då sitter vi i New York där och tycker att det var ju en självklarhet fast det inte var det. Det är ju det här Eurolottot. Eller vad jag har inte planerat så, men Eurolotto kanske ställer till det med någonting. Där. Jag skulle säga så här, om jag ska vara väldigt seriös en stund. Ja. Folk tror inte jag kan vara det, men det kan jag. Jag skulle säga att när jag tillsammans med dig och ett del andra människor blev utfasade från Skandinavium i juni 2022, då kände jag, ja, nu är jag klar. Ja. Nu är jag färdig. Nu är du klar, ja. Och sen så kom hypen kring Dalhalla. Och jag var så nyfiken och tänkte det. Kan det möjligtvis vara som så att Kiss, nu när de är i Dalhalla, gör något sensationellt bra med de väggar som finns, med akustiket, med liksom med platsen?
Alltså, du hade förväntning att de skulle göra massvis med grejer? Ja. Åh, herregud, Bernt. Det är ju Kiss. Vad har du tänkt dig? Jag vet det. Men jag ville så gärna. Du vill. Men nu är det på det här viset att den biten, den besvikelsen, den har jag lagt en egen liten byrålåda. Så den får ligga där och vara för sig själv. Men jag var klar 2022 och jag är definitivt klar nu. Ja, det vill jag säga. Men var du ledsen eller var det en befrielse att det är slut nu? Det här lite grann som för ett antal år sedan så var jag med på en arbetsplats när vi stängde företaget. Och jag var med ganska länge. Det var många som var ledsna. Det var många som sa att jag kommer sakna det allihopa och så vidare. Och jag kände, ja, jag kommer sakna det också. Men det var faktiskt inte förrän jag plockade servrarna ur de här ställen som de satt i. Uh-huh. Stängde av servrarna. La dem på en pall. Och skickade iväg dem till vårt dåvarande moderkontor. Då gjorde det ont. Då kände jag hur det liksom skavde i hjärtat. Och jag tror att jag skulle vilja säga att det var lite grann så efter den andra konserten. Då först så sa det dunk i mitt huvud. Och eftersom vi då var kvar på ståplatsen så pass länge så hade ju många gått därifrån. Och vi slapp det här onda när vi skulle upp för alla trappor. Vi slapp det onda när vi skulle gå, ja, jag tror fan att det är en kilometer från längst ner på ståplatsen och så hela vägen ut ifrån arenan. Ja, det är en bit att gå där. Men det var ju väldigt mycket kramar och härliga bilder som togs med vänner. Och, ja. Och ska man och tänka så att tänka det här som... Jag får med Patrik Ek skrev där nu nyligen ett inlägg att han har ju fått en bekantskapskrets tack vare Kiss. Mm. Och det är den gemensamma nämnaren vi har med allihopa att vi gillar Kiss. Ja. Sen har man lärt att inse andra saker som vi har gemensamt också. Men Kiss är första grejen som vi har gemensamt och vi tycker om. Och det är inga problem. Vi är där och vi kan prata och alltihopa. Och det är direkt gemenskap. Och man kan ha trevliga diskussioner och sånt här. Och jag tycker det är roligt när man får tycka olika. Jag har jättesvårt för de här människorna som ska stoppa in sina tankar att det ska vara så här. Mm. Alla får de behöver inte tycka som jag. Nej. Jag tycker det är fortfarande inte att Elder är den jättebra Kissplatta. Jag kan lyssna på dem en. Men det är jag. Mm. Tycker någon annat än underbar, varsågod. Du får tycka det. Det är inga problem för mig. För det är, alla har ju sitt Kiss som de har. Mm. Och det. Så det. Men det enda jag kände direkt efter konserten och har känt hela tiden att det är skönt att det får ett avslut. För att jag vill inte se de här männen bli äldre och äldre som jag har sett med vissa andra band som spelar lite för länge för sitt eget bästa. Mm. Där motivationen har tagit slut. Man gör det här för pengarna och ingenting annat. Mm. Visst, Kiss gör det här också för pengarna kommer folk säga då. Ja, det gör de. Men det är fortfarande att man gör ett värdigt avslut. Man håller igång, man showar, det är bomber hela vägen. Man bjuder upp till dans och det är bra. Mm. Det är inte det att det är halvdant. För det som var 2017 då, när de var där, det var inte bra. Och sen när de kom tillbaka 2022 så var det ju en käftsmäll. Och samtidigt så kan det vara att vi har blivit mogna och accepterat de felen som är och har förstått det som vi pratade om i början av den här podden. Mm. De är gamla. Och vi har accepterat det som Pauls röst, vi har accepterat det. Det var ingen snack nu heller om Pauls röst, det var lite så här, ja men han låter ju bra. Nej, jag tror det finns mycket som kraxar och har sig där, kråkar. Men vi har accepterat det. Mm. Absolut. Vi älskar honom och det som Patrik hade nämnt att det var någon som sa att nu bär vi dem den sista vägen. Mm. Och sjunger med dem, är glada med dem, njuter av det här. Sen var det slut där. Sen är det vissa som ska uppleva New York, se spelningar i USA. Mm.
Men det är deras resa är inte färdig. Men nej. Vad jag vet så idag så är min resa färdig. Sen vet man ju aldrig vad som händer. Men vad jag vet idag, och jag har accepterat det. Men Kiss kommer ju leva vidare oavsett. Ja. Det finns ju hur mycket som helst att göra och prata om Kiss. Göra om Kiss. Det är så många undrar, kommer Destroyer? Ja, det är inga problem. Det finns ju hur många stories här, och det är ju frågan också, vad kan det bli mer för grejer? Ska de ut på turnéer nu? Soloturnéer? Mm. Eller sätter de upp någon Las Vegas show här plötsligt? Ja, då sitter vi Kiss-fans där. Dit ska vi åka. Det är ju det som är det. Det finns ju alltid någonting. Ja. Vi vet ju inte. Och det enda de hinder de har mot alla sina grejer, det är egentligen åldern. Mm. Och krampor. Mm. Så länge de har huvudet på skaft så är det okej. Okay. Mm. Men den dagen huvudet börjar falla, då går det fort som du har gjort med andra band. Vissa som, du har, vet han, Glenn Tipton i Judas Priest och liknande. Då när man inte, sjukdomar sätter stopp. Ja. För att den här Kiss-resan kunde ha tagit slut för väldigt länge sedan redan. Mm. För 23 år sedan kunde den här tagit slut. Ja. Det var då det började för Välisa. Sen har vi sett olika uppsättningar och det har funkat bra. Vi fick nya skivor. Tänk bara det, Sonic Boom och Monster, de skulle aldrig göra skivor. Så gör de två skivor. Oj, och lite, någon extra låt här och på vissa ställen och sånt där. Den här japanska som man inte förstod sig på överhuvudtaget. Men de gjorde någonting nytt i alla fall. Ja, den borde vi göra något eget litet avsnitt om. Ja, det finns mycket konstigt att prata om det. Men hur som helst så var det ju en jättehäftig upplevelse, Dalhalla. Mm. Ingen fel på bokningen. Visst, det är lite krångligt att ta sig dit, men hade man velat, och så var det många bilar som åkte dit, så att man hade fått ordnat det på något sätt, och det fanns hotell, billiga hotell och alltihopa. Ja. Och men så farligt är det inte. Vi stockholmare är bekväma. Det måste vi säga. Vi är bekvämare än göteborgare och malmöbögare, men vi är väldigt bekväma. Vi ska alltid i Stockholm. Men det hade nog inte varit lika häftigt om ni hade varit i Stockholm. Ja, sen får vi ju absolut inte glömma bort hur vi lyckades komma runt. För du pratade om det här med att Stockholm är bortskämda och sådär. Aha. Jag är ju oerhört tacksam över Roger och Natta som då såg till att vi kom hemifrån. Vi kom upp till Dalarna. Vi kom till hotellet, vi kom till spelningar och vi kom till och med på en liten nattlig fest. Ja, de lämnade ju oss på en efterfest där. Ja. Där vi var före de som skulle ha festen, det var lite roligt. Ja. Vad är festen? Ja, vi är före festen på plats. Ja. Och det hajar inte, hur fan kunde det bli så? De åkte ju före oss och ändå var vi före dem. Ja, det hajar inte jag riktigt, men det var väl någonting. Och det var trevligt där också. Mm. Mycket, mycket konstiga historier och sånt här, men det blir väl så med folk från landet, de har mycket konstiga historier att berätta om man säger så. Nej, jag hade väldigt trevligt med familjen Bengtsson, det måste jag säga. Sen vart jag lite trött mot slutet, vilket du... Ja, det var därför jag sa, nu är det dags Bernt. Henriks mamma som var... Vad var det för mamma? Hon gjorde allt. Bjöd på fin mat där, satt igång och kokade potatisar och pastor och korv med bröd. Och du satt och vräkte i det. Och så undrade du varför blir man ska inte äta efter klockan 12 så mycket, Bernt. Du menar inte klockan 2:30 på natten? Eller? Nej, man ska inte äta så där sent så mycket som du gjorde. Det finns en förklaring. Det var dumt av mig. Ja, det var dumt. Men du sov som en stock så fan vad du snarkade den natten. Så. Ja. Men vi tackar väl där tycker jag och säger att det var jättetrevligt att träffa er allihopa som kom fram och hälsa, och de vi inte hälsade på tyckte vi också var trevligt. Och ni otroligt. Som inte vågade. Det var ju många som inte vågade. Jaså? Varför inte det? Det vet jag inte. Men vad har du gjort närmanden på någon? Inte som jag kommer ihåg. Är den där Tinder-annonsen? Den är borta nu. Tinder-annonsen är borta. Vi har lagt ner den nu. Ja. Inga gropisar längre. Fast du gjorde på YouTube-annons för gropisar, Bernt. Det var för mycket det. Vad har jag nu gjort? Och det var inte jag som triggade igång någonting där. Vad har jag nu gjort?
Den titta på Kiss of AQ när svenskarna tar över den senaste Kiss of AQ. Riktigt roligt samtal med Ronny, Patrik Ek, Bernt och sen David. Riktigt trevligt. Mm. Ja. Och ni fick, jag skrev lite kommentarer där också. Det var väl jag som fick igång grop i snacket. Jag vet ingenting om det. Fy fan vad du jobbig, Marco. Den tyckte jag var bra. Nej, så Bernt, vi tackar för det och hoppas ni gillat detta långa, flummiga samtal om ingenting, men om massor ändå. Mm. Och jag fick som jag ville ett 4 timmar långt poddsamtal. Nej, jajamän. Det vart det inte. Det vart det inte. Men det vart inte när du är klar. Då blir det väl en halvtimme som det brukar vara. Ja. Så ha det så bra. Hej då! Hej då, Marco. Hej. I wanna rock it.
forget you. We love you.